Ja, men god dag, god dag. Det var trevligt så här, bara inhoppad och allting än så länge funkar ju som... Jag vet inte hur bra det funkar, men det funkar än så länge väldigt bra. Jag tror inte riktigt helt, nej, sådär. Så självklart, allt kan inte gå bra på en gång. Idag så har vi med oss Magnus Bergman. Och så ska spela lite igen och prata lite igen. Och så då, det tycker jag, det här är jag tacksam för, livet. Tjena allihopa, och det kommer bli alldeles utmärkt. Idag kör jag på, även på Ulf Bergsons kanal där, och inte bara på den här så kallade knapptryckarna. Tänkte vara lika bra. Jaha, nu har vi alltså då, som jag sa, Magnus Bergman med mig här idag. Han satt fast i snön någonstans. Och det låter som han precis har brutits ut här med gitarr och allting. Det dånar och det mörrar av sig. Ja, hörni. Idag är det måndag alltså. Och jag vet ju inte riktigt vad man ska... Vad ska man prata om? Det finns ju inga problem i världen att prata om, tänker jag. Eller gör det? Kanske det gör. Jag fick ett väldigt glatt hurra från Elsa Widding. Hon tyckte det var kanon att vi tackade henne lite i riksdagen där. Och det tyckte till och med faktiskt de vakterna som... tog hand om mig tills polisen kommer. Det tyckte till och med polisen som var där, mer eller mindre, kan man väl säga. Fick i alla fall en handskakning när de gick och lycka till, som sagt då. Men ikväll blir det alltså lite snack om musik, varför låtar kommer till, varför man finns till och lite allmänna tankar sådär, för det är väl det som är
Det är väl det som är tanken i livet där, liksom, vad handlar det om egentligen? Varför är vi här överhuvudtaget? Det kan man ju undra. Ibland undrar jag faktiskt varför är vi här. Här har vi Håkan Karlsson, säger fan vad bra, hej Magnus, säger han. Och jag vet, Magnus kan ju säga hej tillbaka utan att han syns just nu. Det är så, va? Hej. Det är så. Ja. Hej Håkan. Hej Håkan. Och alla andra. Och alla andra. Vi kan ha en bild på Magnus också, får man se hur han ser ut. Alltså, jag, hej. Där är han. Där är han. Ja. Ser du vilken fin ton du fick? Du har gjort någon, vad är det, sepia? Ja, just det, sepia. Sepia-ton där. Vrider du micken lite grann i sidlusen, 45 grader mot munnen, så ser man dig också. Så där är ju skitbra. Det är bättre, va? Ja, så där vet du. Det är ju kanon. Annars blir det jag och min eller mikrofonen och jag. Ja, det blir bara det mikrofonen. Blir det jag och mikrofonen. Exakt. Ha. Ja, vad säger man? Snett bakom dig på den sidan, där. Vad läser du på den tavlan där? Precis bredvid blåa tavlan där. Vad står det längst ner? Där? Ja. Det bästa sättet att förutsäga framtiden är att skapa den. Ja. Mm. Första frågan nu alltså. Vad tycker du? Är det rätt? Ja, det är rätt på många sätt. Mm. På väldigt många sätt är det rätt. Jag tycker det på många sätt. Ja, sen finns det kanske något sätt som man ibland får, måste också, vad ska vi säga, inse vissa saker som man inte kan göra. Men det är ju, jag har ju problem med det, så att där är det kanske bättre på mig. Du har ju alla problem egentligen, mer eller mindre. För, ja, jag brukar tänka på det ibland när folk säger så här, the sky is the limit, men det är ju, stämmer ju inte riktigt, utan det är ju den hjärnan vi har fått. Den är ju limiten. Jag menar, en mask kan ju inte flyga till exempel hur mycket han än vill. Människan kan med ett konstgjorda plan och så, va? Men det finns vissa grejer vi inte kan göra. Bara för vi, den här arten som vi tillhör, har ju alla arter har en begränsning. Det tror jag verkligen. Jag tror inte att alla arter är liksom helt unlimited i alla frågor. Liksom. Man har sina begränsningar, va? Mm. Och så där, så att, ja. Ja, alltså vi alla fyller ju någon form av funktion. Ja. Jag skulle säga att människans stora misstag, om man ska säga det, vi kanske ibland tror vi nog att vi kan lite för mycket, va? Kanske lägger oss i för mycket helt enkelt. Ja. På fel sätt. Och sen, vissa saker som vi har tillgång till gör vi inte alls. Alltså vi, på ett sätt så är vi ju mycket mer än vad vi tror, tror jag. Är du med? Att vi har till exempel förmåga att läka oss själva och sådär. Men vi håller ju på att stånga huvudet i väggen. Och vi ska ju göra allt på andra sätt. Massa smarta uppfinningar hit och dit. Och. Mm. Som kan vara bra, men vissa är mindre bra. Kanske. Så är det. Nej, men det är som det här med kroppen till exempel. Just nu genom, och rotar i saker och ting ganska hårt. Och jag tror inte riktigt att vi förstår hur kroppen verkligen fungerar. För vi vet ju inte varför hjärtat egentligen slår. Och vi vet inte ens varför det börjar finnas ett hjärta. Och varför människor ens finns. Vi vet ju så lite om helheten. Och ändå så ska vi rota i saker som kan påverka väldigt hårt. Det är som ett operativsystem i en dator, va? Ja. Trycker in en nolla eller en etta för mycket. Eller så här, trycker in en nolla i en dator som sätter dit en etta. Mm. Om man säger så då. Mm. Så slutar systemet att funka liksom. Och det är det jag känner också. Och ja, det är det vi har gjort nu kanske under de senaste 3 åren. Petat in väldigt mycket nollor i där det kanske skulle vara en etta. Eller tvärtom. Så du skulle säga peta många pinnar i brasa, men det har vi kanske ja, också. Ja, det är lite grann så. Nej, men grejen är ju att sen finns det ju de som helt plötsligt då säger sig veta en jäkla massa saker. Och sånt som man inte kan veta någonting om. Jag träffade just, det var någon som berättade. Det var någon expert, sån här, va? Så kallad expert, som de hade pratat om vad som händer efter detta liv. Och det är ju ingen som riktigt vet. Det finns ju spekulationer. Det finns ju de som menar på att de har upplevt någonting annat. Det är ju inget som ingen egentligen vet. Man kan ju bara ha en känsla av att det är så. Eller en känsla av att det inte är så. Men den här experten i alla fall var helt säker på att så är det absolut inte. För det går inte att vetenskapligt bevisa. Mm. Och där tar det stopp för mig. För då sätter man ju på sig en ganska trång hatt.
Men det är väl lite grann som om du tar med mobiltelefon ner till de här stammarna som finns fortfarande kvar någonstans på Nya Guinea någonstans. Mm. Och så säger man, det här funkar. Du kan prata med din moster här som bor i Skövde. Mm. Och då säger han så här, det här är inte bevisat för mig att det här fungerar. Men du hör rösten här och du ser att det fungerar. Det är ju så här det är. Och ibland så är det här med vetenskapliga bevis, brukar jag känna ibland, är någon slags någon enkel lösning av alltihop. Och bara hänvisa till någonting. Vissa grejer är ju väldigt svåra att bevisa. Till exempel när en treåring sätter sig bakom ett piano och börjar spela Mozart. Ja, det är ju inte bevisat att han inte har gjort det förut, va? Men jag undrar vem har lärt honom liksom. Mm, precis. Så är det. Och det känns jättemärkligt. Jaha, ja, här är massor med folk i alla fall. Här kommer Håkan Karlsson och säger, Magnus, kör, vad står det? Pengalåten. Kör pengalåten. Så här, kanske vi kan göra. Ja. Mm. Du har lite stund på oss här. Så. Absolut, absolut. Det står en fråga där. När kommer CD, Magnus och Ulf? Han blandar in dig här också. Ja, det är inte bara jag och du, utan det är en hel hög. Vi har varsin låt allihopa. Ja, det är den. Okay. Ja, och den kommer ut när som helst. Jag var ju lite blind ett tag. Jag agerar ju liksom lite blindstyr ett tag där. Och det måste jag säga en sak om. Att få vara blind ett tag, det var nog det bästa som har hänt mig när det gäller att förstå de som är blinda. Mm. Det är så lätt hänt att man säger bara så och så. Det gäller väl allting egentligen. Det som, jag hade en god vän här som började prata om det här med PK och invandring och allt sånt där. Han bor ju i ett jävla fint område liksom. Det finns inga problem. Mm. Och jag tror man måste bo som jag gör till exempel. Jag bor i Tyresö i Granisringen och där har vi haft en massa problem. Men de enda som vågar snacka om det här, det är de här sköna invandrarna som har bott här i 30 år. De är absolut inte PK. De kör ju järnet rakt ut. Och när det är svenska flaggans dag, då hissar de flaggorna. Men det är bara de som gör det. Svenskarna vågar inte göra det, för det är alltid någon som kommer att skrika att man är någon sån här trist, turist, rasist. Eller vad det heter. Så att, ja, men det är bra att få erfara att bo som jag gör. Det gör ju att man får en skön feeling för hur det verkligen ligger till på en del ställen. Va? För här har det varit för jävligt ett tag. Va? Och när jag var blind då förut, jag bara säger det, så fick det mig att tänka efter två gånger att vi måste ju bygga samhället lite grann så att även de... Hur ska de kunna använda BankID till exempel? Hur ska de betala sina räkningar? Om de inte har någon kompis som gör det åt dem som de litar på. Mm. Alltså, och jag satt ju här och kunde inte betala räkningar. Jag fattade ingenting. Hade inte Anneli varit här så hade jag gått under. Alltså, gått under i ett iland som det heter. Mitt i hela skiten hade man liksom gått under. Ett så kallat iland, ja. Väldigt kallat iland. Mm. Vad kallt det är ute. Mm. Vad satt du fast innan du kom hit? Det var ju någon kö, det är ju mycket trafik alltså. Det var ju riktigt kaos. Det var det. Sen är det ju det. Man tror att det ska gå att köra som vanligt, men det... Nej, men sen är det lite speciellt. Ja, men det... Alltså i Stockholm, när det kommer snö, folk tror ju liksom att det är bara att köra på som vanligt. Så man får ju då anpassa sig lite. Och så kommer det som en överraskning varje gång. Oj, snö. Ja, det är ju det. Ja, vad gör så, vi? Ja, men vi bor ju i Sverige. Ja. Mm. Nej, det borde ju vara så att alla snöröjningsmaskiner och allting borde vara urtaget ur idet ståendes tankade beredda. Men det är som du säger, precis varje gång det kommer en sån här snögrej så är det, nej, opsan, oj, vad hände? Ja, men liksom, vi bor ju på den här breddgraden, det är ju bara att inse det. Mm. Och vi har ju vintrar. Mm. Trots att de säger att vi inte ska ha några vintrar längre så har vi ju vintrar. Ja. Ja. Det är en grej. Vi skulle inte ha fått någon snö, var det ju snack om. Alls. Nej. Och det skulle, Atlanten eller vad det var, skulle väl ha 5 meter högre vattenstånd. Mm, och, och de har mätt upp typ ingenting i New Yorks hamn till exempel, där Frihetsgudinnan står. Där har man tagit bilder varje år och det höjs ingenting, sänks ingenting. Det har varit väldigt lågt vatten på sista tiden. Alltså i somras var det ju sjukt lågt. Ja, Sverige är ju landhöjning. Där har de problem med de som har, som du har ju sjötomt någonstans på Djurgården, har du inte det? Jag? Ja, det borde du ha, du som är så bra artist. Har du inte borde det? Kanske ha det, ja. Har du inte det? Nej, jag har ju inte det. Fan. Inte, fan, du får köpa det för du måste ha 1 miljon minst på banken. De låtarna du har gjort. Ja, eller hur? Eller hur? Man kämpar, jag var glad man får mat på bordet. Alltså. Ja. Det är lite det här språket vi har, va?
du gör en låt på svenska och direkt har man max 10 miljoner människor som kan titta. Mm. Och utan SVTs hjälp så tittar 37 stycken. Ja, man måste vara med Mello, inte ens då tror jag man får. Alltså, det är ju det här, ja. Idag är det, finns det ju ingen. Förr kunde man ju kanske sälja skivor i alla fall. Ja. Som artist och spela och sådär. Men det är ju det är svårt, idag. Svårt idag. Det är svårt idag. Jag ska se om jag kan göra en rolig grej här. Det var någon som sa det. Att, för du kan väl också synas. Vad är det du ska göra nu då? Jag vet inte vad jag gör just nu. Så kolla här. Byta. Ska vi se här. Men jag kan få till det så det blir sådär. Ska vi se här. Det kan bli bra så. Jag är inte säker. Vad som helst kan hända nu när jag trycker här. Bara så ni vet. Crop split screen. Håll i det nu. Nu kan det hända grejer här. Vad händer där då? Ingenting va? Ska vi säga. Ja, där händer faktiskt ingenting. Vad fräckt. Så det var inte så bra kanske. Det var inte så då. Ja, då struntar vi det då. Det blir nog bra. Ska vi se om det här funkar då. Om jag kommer tillbaka. Så. Men där var det. Där är han ju. Ja. Så där. Ja, vi växlar här. Ja, det kan vi göra. Liksom, eller hur funkar det ut där? Ja, det är så. Jag har en sån här grej också. Ska vi se här. Jag ser ju bara mig här. Ja, du gör ju det. Ska vi se. Include switcher. Ska vi se här. Kolla här. Include in switcher. Det gör vi så här. Vi gör så här. Var har vi switchen då? Show. Där har vi den. Kolla här. Vad fräckt. Kolla. Så du. Kan man göra så här? Titta där. Titta. Så kan man göra. Wow. Vilken grej. Mm. Leker kameraman här. Jo, men som sagt, nu sitter jag här och presenterar då Magnus Bergman som jag tycker är, ja, för varje gång du gör en ny låt så blir jag så här förvånad över, var fick du den inspirationen ifrån då? Det är, för jag får inspiration ibland en gång om året va? Nej, men det kan bli oftare va, men jag sätter mig inte ner och gör en låt bara för att få inspiration. Och här är en snubbe som bara gör den rakt av. Så nu får du fan förklara dig för alla som har tittat här nu. Och som kommer att titta sen. För jag har ju många tittare med efteråt som kollar också va. Mm. Och en del live. Men berätta, hur får du inspirationen? Och där slår jag över själva bilden också. Så där. Oj. Tuff. Så, snyggt. Ja, snyggt. Ja, du. Jävligt bra fråga faktiskt. Men jag har väl så här, jag har ju alltid haft det här att jag det bara kommer över mig och men jag skulle säga så här innan jag svarar på det här så är det ju så här man har ju olika sätt att kanalisera inspiration. Mm-hmm. Och du gör ju dina program så att jag menar, du kan ju inte säga att du inte har alltså du gör ju grejer hela tiden så att och du får massa idéer så att ja, det är sant. Du gör det ju på ditt sätt. Men vad gäller mig då, med musiken så har det alltid varit så att jag har sen jag var ganska ung alltså, så har jag liksom det har trillat på mig låtar, jag har inte kunnat värja mig riktigt. Men de första vad ska vi säga, 35 åren kanske så mitt liv så var det ganska omedvetet. Alltså det bara kom och så skrev jag och sen så, vad fan handlar det här om då? Det blev, ja men det där blev ju ganska bra. Eller det där blev inte så bra. Och sen så, har det funnits perioder när jag inte gjort någonting alls. För jag har inte haft någon inspiration. Men, alltså, eller blivit har det kanske blivit att jag har, ska vi säga, planerat det mera. Men, det som har hänt sen i april i år. Jo. Det är att jag bestämde mig bara en morgon. Så är det bara så här. Jag ska göra veckans låt. Jag ska göra en låt i veckan. Jag har gjort såna här grejer. Jag har släppt en singel i månaden. Gjorde ett år. Det var för 10 år sedan kanske. Det tyckte jag var fruktansvärt jobbigt att få ihop det då. För man hade en press på sig. Men då tänkte jag så här, en låt i veckan. Mm. Det låter så, hårt alltså. Ja, men grejen är att sen jag började med det så har det blivit som en rutin. Mm. Och jag har aldrig varit så där att jag vet som vissa författare, de sitter så här mellan 9 och 3 varje dag. Mm. Och sen gör de ingenting annars än gör de då sitter de verkligen oavsett hur mycket de skriver så skriver de mellan de timmarna. Jag har aldrig kunnat vara så här disciplinerad vad gäller låtskrivandet utan det har det kommit en låt så har det kommit en låt annars har jag inte. Jag har liksom inte jagat låtar. Men om man tänker så här va, vad är en vanlig människa? Nej men en som har ett normalt tänkte jag säga jobb. Nej men någon som är som
alla andra, tänkte jag säga. Det är också fel. Men någon som inte är du då, om man säger så. Som har ett jobb någonstans. Som är typ ganska vanligt. Då tänker man så här. Om man jobbar 8 timmar om dagen i 5 dagar. Så sover man ruset av sig 2 dagar. Som en del gör. Mm. Då borde ju på de här 7 dagarna borde ju verkligen. Det borde ju sitta en text och en melodi. Varje dag. Varje dag, utan problem. Du försöker få in att jag ska göra dagens mat, eller? Ja, egentligen borde du. Men, egentligen, ja, absolut. Ja, men det svåra tycker jag är att göra en låt som verkligen biter. Jag menar, vem som helst kan göra en låt som låter hur skev som helst. Och texten betyder fan ingenting och allting blir bara fel. Mm. Mm. Så att jag tycker nog att... Ja. Ja, men alltså, så här då, om man ska avsluta det här på något sätt. Så är det ju så här att... Vad jag upptäckte var att det var jobbigt de första veckorna. För då, jag tyckte jag fick till ganska hyfsat bra grejer där i början. Då, som kändes schysst. Och så tänkte jag så här, det stora har varit, man måste hitta ämnen. Så det måste ju fortfarande vara intressant. Det får inte bli liksom upprepning och att man bara stoppar in ord för liksom sakens skull. Mm. Men det där har faktiskt blivit tvärtom. Att jag har nog lärt mig jäkligt mycket på det här, tror jag. Och lär mig fortfarande sjukt mycket. Så jag tror det är därför det håller mig igång. Att jag tycker det är så jävla utmanande. Det är som att jag har tävlat med mig själv lite grann. Sådär. Mm. Och det roliga är att, ska jag säga det, jag gjorde en låt idag, precis innan jag åkte hit. Bara texten som jag ska göra. Den ska jag försöka spela in den här veckans låt då. När jag kommer hem ikväll. Nej, men det tar inte så lång tid. Jag ger inte... Det tar... Ska vi säga att i genomsnitt så ger det kanske 2 timmar per låt. Vissa tar 4 timmar, vissa tar 1 timme. Och från det att den är klar så är det att spela in. Och då, det får inte vara för mycket jobb, för det hinner inte jag med. Liksom. Jag har ju ett annat liv som måste funka. Och då blir det så här. Och då, jag gillar det. Jag gillar den nerven. Lite som det var förr, tänker jag. Mm. Att man gick in i studion och spelade in live. Och höll inte på liksom, och putsade och fejade så att det skulle bli tråkigt. Och, ja, Beatles gjorde ju så. Jag vet inte om du har sett de här senaste. Alltså, hela nätet svämmar ju över nu av Beatles-filmer som man aldrig har sett förut. Mm. Först kom den här långa filmen med tre stora sjok då liksom. Mm. Som var fantastiskt bra. Ja, verkligen. Visst. Och jag fick till och med prenumerera på Disney Channel för att kunna se den, va? Jag vet. Men det var så jävla bra. Men efter det har det hänt någonting som är kul. För nu, alltså det svämmar över av korta såna här shorts. Med Ringo som säger någonting. Häromdagen sa ju George Harrison någonting som var fantastiskt bra om det här med åldrandet, va? Mm. Han sa det att först är man 17 år. Och då menar han ju när han själv var 17. Basta började i Beatles liksom, va? Och sen är plötsligt man 57, 40 år, bara tjong, säger det, så går det undan, va? Och sen till och med dog han, men det sa han ju inte i den intervjun, va? Men det gick ju lika fort därifrån. Från 57 till att han dog, det var liksom bara så borta, va? Han var ju en fantastisk människa, känns det som, George Harrison. Han var ju väldigt speciell, alltså. Ju mer jag sett de här intervjuerna som är just lite offstage, så, va? Mm. Så känner jag väldigt mycket med Harrisons tankar. Från början var det ju bara John som gällde för mig. Det var ju så. Det var liksom han som var gurun, va? Men jag tycker Harrison var... Han var fan den stora tänkaren i det där gänget på något sätt. Ja, John var ju den här liksom språkröret. Han var ju hans energi. Utan honom hade du inte fått energin, skulle jag säga. Mm. Men George Harrison var ju så... Han gjorde så mycket annat också som man... Inte jag hade en aning om, men det var ju han som såg till att Monty Python kunde spela in Life of Brian. Precis vad jag tänkte säga. För att filmbolaget, det stora filmbolaget, om det var vad det nu var för något, det vet inte jag. Mm. Universal eller Warner Brothers, gissningsvis. De drog ju in finanserna bara några dagar innan de skulle börja skjuta den här filmen. Mm. Och då, vad jag har hört i alla fall, så pantsatte George Harrison sitt hus. Yes, det var sitt mansion för att kunna finansiera det här. Ja. Så att han hade ju en hel del grejer för sig. Ja, det är stenhårt. Han är en stor hjälte. Men just det, en grej, bara tänkte bitas där. Men det här med att spela in live, för jag har alltid varit en stor... Jag är ju otroligt fascinerad av flera artister. Alltså,
det finns många svenska bra artister, men jag tänker på två amerikanska artister, Neil Young, Bob Dylan till exempel, som med den enorma katalogen de har bakom sig, båda två. Enormt produktiva snubbar. Och Bob Dylan liksom, jag tycker fortfarande att hans första platta är helt fantastisk, där han sitter med en akustisk gitarr, spelar munspel. Och det är bara rakt in liksom, rakt från hjärtat. Mm. Ja, det är oftast, och det är ju musik alltså, på riktigt. Ja. Jag brukar säga, ju bättre en artist är, ju färre ska det vara i bandet. Och ju sämre en artist är, så kan han bli riktigt bra om man lägger på 700 stråkar också. Det är lite grann så, för är du inget speciellt, du har inte det va, och så står du ensam på en scen, och då har scenen inte det. Men det är krävande att stå själv. Alltså det är ju ja, inte men en bra gubbe gör ju det. Jag tycker när du sitter, jag har ju kört med dig på Ängeln. Mm. Och jag sitter då en meter ifrån dig och bara känner att jag sitter bredvid en snubbe som har det. Alltså. Det har du verkligen. Och det är inte bara jag som säger det. Kolla nu, Eva Anderstedt, kan du läsa det nere? Du ser. Där, ja. Hej Eva! Ja, kolla här då. Wow! Ja. Vad härligt. Du ser här, det händer saker här. Så att det är du omtyckt. Nej, men du har det. Och det är inte alla som har, det är inte alltid man ser det själv. Jag kommer ihåg när jag var ute med Micke Svull och sådär. Och han var konferenser på de här luftgitarrtävlingarna vi hade. Och han såg ju inte riktigt själv att han hade det. Och han var fantastisk. Det var den tiden som var hans bästa tid. När han inte såg det. Sen såg han det, eller såg kanske inte det, men han trodde på alla som såg det väldigt mycket. Och då blev det ibland lite mycket av alltihop. Ja, jag kan förstå det faktiskt. Mm. Då blir det mycket att leva upp till också. Ja, absolut. Det är en roll man måste gå in i liksom. Ja, det är bra om du ser bra ut, va? Men det är inte alltid bra om man själv inser att man är skitsnygg liksom. Mm. Nu har inte jag drabbats av den grejen så mycket, va? Men det är samma sak där. Man kan ju känna folk ibland som faktiskt kan vara väldigt tjusiga att se på. Men vet om det för mycket själva, va? Så duger man ju själv knappt som polare ibland. Det kan bli ganska jobbigt att umgås med sådana människor. Det kan bli jobbigt, ja. Bästa är ju folk som inte har den sinnesbilden. Utan den bilden de har av sig själva, det är den bilden de har från insidan. För det är den man känner till själv. Mm. Och jag känner bara till min insida. Och jag vet inte, ibland säger någon så här, Uffe, du är så jävla begåvad på att göra låtar. Och jag vet ju det, att jag är inte det. Jag har bara tur, faktiskt. För att jag har haft jättemycket tur flera gånger. Men jag kan bli helt imponerad när jag ser sådana här som verkligen kan lira jättehäftigt. Men samtidigt, de jag gillar mest är de som är icke-sångare och icke-gitarrister. Och icke-munspelare också. Men det är ju det där med att det är ju två olika saker, att skriva låtar och framföra låtar. Det är ju inte alla som, det finns ju de som är fantastiska på att bara liksom leverera andras låtar. Ja. Men sen finns det ju det här skråt, alltså artister som, men så är ju du också, tror jag. Jag tror att det skulle vara svårt. Du måste nästan framföra dina låtar själv. Eller bara. Ja, och jag känner att jag är lite likadant. Det är svårt, tror jag. Det är samma sak med många stora låtskrivare. Bob Dylan igen, eller vad heter han? Neil Young. Alltså det är jävligt svårt liksom att någon annan ska göra de låtarna. För det är så otroligt personligt. Och, ja, så är det. Jag brukar kalla sådana som dig Cornelius för hybrider. Också. Jag brukar kalla sådana som dig för hybrider. Alltså, va? Hybrider. Du kan alltså ta någon annan människas låt och göra den så att det känns som att det är din låt. Och sen samtidigt kan du göra dina låtar så bra så det känns nästan som någon annan har skrivit det också, för att det är så jävla bra. Du är en hybrid. Jag kan presentera mina låtar, och jag vet att när jag sitter på en scen och kör mina låtar, då kan jag övertyga. Men sen ska jag spela Come Together med Beatles, då övertygar jag ingen. Och inte ens mig själv, kan jag säga. Jag går ner besviken. Ja, men det Beatles är svårt alltså att ge sig på också. För det är jag menar alla låtar. Jag skulle inte kunna spela en av dina låtar och göra den liksom bra. Förstår du vad jag menar? Jag kan bara göra mina grejer. Och då gör jag dem faktiskt ganska bra. Och det har andra som har försökt göra mina grejer. Mm. Rakt av. Misslyckas ju ganska katastrofalt. Mm. Men de är speciella, va? Det är ju liksom. Ja. Ibland vill jag vara en covergubbe. Ibland vill jag bara krypa bakom någon annan och säga, nu kommer en Neil Young-låt här. Och säger någon att den var dålig, säger jag, ja, det är inte jag som har skrivit den. Jag har ju gjort väldigt mycket sånt. Jag gör inte så mycket sånt nu för tiden. Men jag hade ju en period när jag spelade extremt mycket alltså andras låtar. Jag åkte ju på så här flera år i rad, åkte jag på sån här Pripps Blå
turnéer, alltså som trubbade, då åkte man ju runt med, skulle sälja den där jävla ölen. Mm. Då, men då var det ju bara leverera liksom, och så körde man ju alla de här låtarna. Men du måste ju ha testat det, har jag många lärt, öl. Jag har ju lärt mig mycket av det. Så att, ja. Men du testade många öl innan du gick upp på scenen? Ja, det ingick i kontraktet faktiskt. Att, jag skämtade inte, och sa de så här på intervjun och sånt. Ja, kan du spela någonting? Och så körde jag något. Ja, det var skitbra. Sen är det en grej till här. Det är jävligt bra om du kan synas med en sån här ölflaska så ofta som möjligt. Mm. Och på den tiden så tyckte jag att det var ganska trevligt att dricka öl. Så att då tyckte jag så, ja men fan, så var bra. Ja. Det finns väl en tid i livet när man, ibland kallar man för att man säljer sig själv, men jag tycker inte man gjorde det när jag var liten då, eller när liten, när jag var 25 och vi körde luftgitarr, eller 30 av förresten. Då hade vi spons från Jack Daniels. Vi gjorde massa reklam, och det värsta jag visste var ju Jack Daniels, det smakade ju rent ökensoppa liksom. Mm. Men då tyckte man det var cool. Första gången jag fick en feeling för att jag inte ville sälja mig själv på det sättet. Innan tyckte jag var helt okej. Vi hade Marlboro spons. Och fick hur mycket av allting liksom av Marlboro. Men sen så dog farsan i lungcancer. Så jag ringde upp och sa att jag vill inte ha mer spons. Och då sa de, kom ihåg, vad menar du? Du får ju massor med grejer av oss. Ja, men det spelar ingen roll. Det finns en gräns liksom. Där gick gränsen. Sen dess har jag inte jobbat så mycket med sponsorer. Så jag lade ner det där. Mm. Jag hade mycket spons för. Ska vi inte, hör du, här är den som säger så här: jag älskar när Joel spelar tamburin. Nu är den taskiga, va? För det värsta är att det funkar inte så bra. Nu tänkte jag att vi skulle ta och låta den fantastiska, mirakulösa, jag vet inte om det är stort att säga så. Är det? Det är rätt stort, ja. Är det stort? Får ju mig att bli lite. Okej, okay. Den mindre begåvade. Kör på det, det är bra. Den lätt köbildande, det var inte du som bildade kön från där du bor, det var ju andra. Det var andra, ja. Mm. Ja, det är lätt att skylla på andra. Men den här kömedvetna. Kömedvetna, ja. Mm. Personen då. Nu har inte gjort någon soundcheck eller någonting, utan han bara kom här 3 minuter innan vi skulle börja. Och, hoppas att den låter här då. Jag tror den gör det faktiskt. Jag har kopplat in den här slanden. Ja, och det ni ser där, det är en gitarr. Det är ingen maracas. Det är en gitarr. Det är en gitarr. Och ska vi se här nu då. Jag är beredd på reverben sen, så att du får lite reverb och så. Ska jag börja med? Uffe, du har ju faktiskt önskat en låt här. Mm. Som jag tyckte jag skulle börja med. Ja, hålla en sån här. Sen har vi en önskning där också, ska vi hinna med. Det där avståndet på micken ungefär är ganska bra sådär ungefär. Sådär. Typ sådär, va? Ja, inte för nära, inte för långt. Så. Ja. Det är bra. Och du, det här är ju faktiskt, det här är ju lite fusk egentligen. Berätta. Därför att den här låten heter Hymn. Ja, det gör ju det. Men den skrev jag egentligen för ganska länge sedan. 2018 kanske. Den är med på en skiva som jag vet att du och jag pratade en del om, Uffe. Den är med på samma skiva som Dropout Kid är med på. Det är väldigt bra. Som också är en trevlig låt. Och den, det är lite kul med den plattan. Därför att så jag kan fortfarande tycka att de texterna är väldigt aktuella idag. Den har en speciell inspelningshistorik. Därför att jag bodde på Öland då. Jag bodde på Öland i 10 år. Tills relativt nyligen faktiskt. Flyttade tillbaka till Stockholm förra hösten. Det var så här, på Öland när det snöar så snöar det inte så, va? Utan det snöar ju sådär. För det blåser ju så jäkla mycket så att det blir som en, det bara ansamlas en massa snö. Och vi har varit helt insnöade så att jag hade i 3 dagar. Och då tänkte jag så här, det var många som hade sagt till mig, även Uffe. Kom ihåg. Du borde spela in en platta helt akustiskt med bara dig själv och inga andra musiker, bara gitarrsång eller pianosång. Jag tänkte så här, nu får jag tiden att göra det här. Så den här inspelade under 2 dygn kan man säga, den här skivan, och då kom den här låten med. Allt i livet har en mening med andra ord, fast inte den låten. Thank you.
Det är något som knastrar. Jag vet inte. Det är inte säkert att det hörs ut. Eller så gör det. Är det någon telefon som ligger då? Nej, inte det min. Det var nog telefonen där, ja. Fortfarande. Ursäkta hörni. Den var lite störande. Är det bättre nu? En knasterfång var det. Perfekt. Det kommer bli svårt att lämna det här nu. Det kommer ta hårt, men jag är färdig här nu. Och du får göra som du vill och springa runt där lite till, men jag är klar nu. Jag vill leva lätt och rent. Där kan jag skölja mig ren från allt det som skingrat min väg. Och du får göra som du vill och springa runt där lite till, men jag är klar nu. Jag vill leva lätt och rent. Sanningar för en del. Hur kan jag tro på något? Jag känner det helt fel. Och du får göra som du vill och springa runt där lite till, men jag är klar nu. Jag vill leva lätt och rent. Ibland är det helt, och det som var blir plötsligt kallt och stel. Och du får göra som du vill och springa runt där lite till, men jag är klar nu. Jag vill leva lätt och. Ja du, det där gillar jag, vet du. Det där tycker jag är bra. Det där tycker jag är jättebra. Frågan är hur bra är låten egentligen? På en skala. Fråga inte mig. Fråga alla andra faktiskt. Nej, men det är... Här har vi Marie-Louise Eilevadia. Jag ser det inte helt tydligt. Du ser här. Titta. Grymt bra. Ja, fint. Mm. Nej, den är grymt bra. Jag är ju så här... Förr i tiden sa man att man var en gammal artistförmedlare. Nu är jag verkligen en gammal artistförmedlare. Det har ju blivit så att man blir gammal. Vad ska man säga?
nej, det här är så bra så att ibland när folk frågar, de ringde så här och sa, jag skulle ha en artist och så här, då brukar jag säga, skulle du ha någonting bra eller känt? Ja, just det. Mm. Det är ju ofta så att ska man vara riktigt krass alltså, så de riktiga stjärnskotten, det är sällan de får de här kontrakten. De hittar man på YouTube nu för tiden och alla andra ställen. Ja, det har ju förändrats, eller så är det ju. Och förr, ja. Så, det är väl där man kan säga att det finns positivt och negativt med internet. Mm. Men det positiva är ju såklart att där har ju folk kunnat komma fram. Man kan göra sig, man kan komma ut med sin musik i alla fall, eller vad man nu gör. Mm. Förr var det ju ett nålsöga man skulle igenom, som branschen hade full koll på. Liksom. Alltså, kunde du inte få ut en platta, då var det ju kört. Ja. Det fanns ju inget annat sätt. Nej, det var så. Och det är samma sak med åsikter och allting. Förr i tiden fick man ju ta och läsa sig till allting. I biblioteket fick man gå. Till biblioteket fick man gå. Ja, men idag kan man läsa någonting på nätet och sen göra egna kommentarer. Så kan andra kommentera vad du då precis hade kommenterat om det du läst. Man kan liksom på något sätt man kan diskutera runt det man läser. Vilket gör oss klokare, tycker jag. Eller inte klokare? Ja, kanske. Mer... Man får en vidare syn, kan man ju säga. Och det är lättare att odla en klokskap ibland en massa... ja, vad ska man säga? Man kan vara jätteklok och inte veta någonting om någonting. Och då blir ens klokhet väldigt limiterad till det här lilla man vet. Så att man kan vara klok i mycket, mycket mer om man är med i matchen lite grann. Faktiskt. Det gillar jag. Mm. Om det nu hänger ihop med det vi pratar om, men det tror jag väl. Kolla här. Här ja, har men du... alltså, visst... Mm. Här kan jag visa hur tekniskt otroligt drivet det här är. Ser du vem som kollar? Ja, kolla där. Ja. Ja. Hej, Anneli. Hon sitter alltså då... Hej, ja, hon sitter vad är det, 15 meter med två stängda dörrar. Va? Det är sån här, vad heter det, spökproducer. När man sån här som sitter och har koll på läget. Ja. Men bara för hon skulle kunna skriva så måste hennes signal upp i någon slags satellit av något slag. Mm. Åka 7 varv runt jorden för att sen landa ner här på något bra sätt. Det är lite roligt faktiskt. Ja. Här hos Håkan Karlsson tycker jag synd om faktiskt. Han saknar ord. Han har inga ord. Han har massor med ord. Vi kan få några ord här. Vi kan slänga över några ord. Ja, det är en stor kille kan man säga. Ska det vara några speciella ord eller? Ja, han är en stor kille. Han säger att han saknar ord, men han är en stor kille. Han kallas för Lillen. Mm-hmm. Kan du haja det varför han kallas för Lillen? Han är alltså inte så liten. Ska vi se här, han är skitbra. Absolut, säger han. Ja, här står det. Det är en ett. Ser du här vad som står här då? På musiktoppen. Då kan man ju fråga dig, så här, när du skrev den där, vad tänkte du på? Ja, hela den skivan är väldigt... jag kommer faktiskt ihåg att vi hade ganska... Det var då vi började prata om det, Luffe. Kommer du ihåg det? Mm. Du var med i en podd jag hade. Det var typ 2017. Eller ja, just det, jag har glömt bort, men så var det ju. Det var ganska kul. Men jag har ju gått och funderat på vad det är för värld vi lever i så länge jag kan minnas. Jag har nog alltid känt att det är något... man säger så här, jag har alltid haft känslan av att det vi ser, det stämmer inte överens med vad jag känner. Och det har alltid funnits en dissonans där. Men jag kunde inte sätta ord på det när jag var yngre. Jag gjorde en skiva 2012 som heter Är du avprogrammerad? Då hör man på namnet att den var också inne på det här spåret. Och jag har nog hållit på med det här ganska länge. Texter som frågasätter den här existensen vi har här lite grann. Och vad vi håller på med. Den här låten, den är ju väldigt så... Alltså min uppgörelse med det gamla livet. Som jag ganska länge trodde att jag var tvungen att anpassa mig till. Så att säga. Att det skavde liksom att försöka leva som i den här mallen. Det kändes som att nej, men det går inte. Jag kan inte tvinga mig in i den här snäva, konstiga... liksom från skolan, hela uppväxten. Det finns ett citat, jag tror att det är Uppsala universitet, så står det så här. Att tänka fritt är stort, att tänka rätt är större.
Vilket är fruktansvärt jävla citat tycker jag. Men det säger rätt mycket att vi ska tänka rätt. Vi ska vara inne i den här lilla boxen. Mm. Och för mig så kan jag ju säga att för mig slog det där väldigt destruktivt. Jag blev extremt... jag var väl inte så snäll mot mig själv i många år. Jag försökte fly på olika sätt. Det blev ganska destruktivt liksom. Och den här låten var väldigt förlösande. Den hade en effekt... Den är skriven för mig själv. Men jag har ju märkt att när jag sjunger den så träffar den många människor rakt i hjärtat. Jag tror att det är just det här. Det är min uppfattning att jag många som känner igen sig att nej, jag orkar inte längre leva i det här ekorrhjulet. Mm. För att det priset som vi får betala, det men vad fan ska jag få dålig hälsa och bli deprimerad bara för att jag ska liksom passa in i vad då för någonting? Mm. Någon konstig 9-5 tillvaro. Sen är det ju livet, det är svårt att få allt att gå ihop. Det vet ju inte du och jag, Uffe, som håller på med den här nöjesvärlden, när man ska säga. Att det har ju sitt pris också att försöka leva i det. Inte minst ekonomiskt. Men jag är van liksom att leva från, vad heter det, från hand till mun, heter det va? Mm-hmm. Och jag vet ju aldrig liksom hur nästa månad ser ut. Kan jag betala räkningarna och sådär va? Mm. Så är det länge för mig. Men på något sätt så har jag valt det och jag kan inte göra någonting annat. För att jag mår så jävla dåligt av det. Så det går inte. Mm. Ja, så det där håller jag med om jättemycket. Det här med dina texter och sådär. Kolla, nu kommer jag in i bilden också. Mm. Nej, men mina och dina texter som du har gjort och som är dina egna texter då, och sen de egna som jag har gjort. Det är så, om man gör en text som man står för 190, då tycker jag man tar i rakt ner från rumpan när man sjunger om. Man känner verkligen att det här är jag. Och det var, jag var ju i Kanada och sjöng och spelade ett tag. Och då hade vi en producent där som hette Burt Lancaster. Det var hans, Burton Lancaster hette han. Mm. Jag tror hans mamma var imponerad av någon som hette typ likadant. Och då sa han så här: du måste tro på det du sjunger. Du måste känna för att texten är du. Mm. Och då skulle jag sjunga Yellow Submarine, kommer jag ihåg. Jag sa tvär nej, alltså, det går tvär bort. Alltså, jag kommer inte in i den riktigt, förstår du? Och så skulle jag sjunga alla möjliga grejer. Jag sjöng väl ett par sådana här covers. Och det gick väl så där, kan jag säga. Det var en sån här, det heter hot jam då. Om man skulle servera och sjunga låtar samtidigt och sådär. Och det gick så där. Sen helt plötsligt så fick jag chansen att köra mina låtar själv. Egna låtar. Och då körde vi en låt som heter It's a Shame. Som jag skrivit då. Och då kommer jag ihåg. Då ställdes hela publiken upp. Mm. Efteråt. Och då tänkte jag, så där bra inte jag. Men jag lyckades lura dem, tänkte jag. Det är ju alltid så, vad fan tror ni att ni ser för någonting? Men då gjorde de det. Det var bara för när vi sjöng den, det var jag och en tjej till där. Susan Davy hette hon. Och när vi sjöng den då så blev det så... Hela restaurangen stannade. För att texten på sättet man framförde på, det blev genuint va? Så när jag sjöng liksom typ Yellow Submarine. Jag vet inte ens. Hoppas ingen spelade in. Det fanns ju inga mobiltelefoner då, tror jag. 1980. Ja, men det var någon som skickade den till mig. Nej, glömde. Nej, det var fruktansvärt. Alltså det. Nej, men just när man sjunger någonting som man verkligen gillar. Det märker jag ju när du sitter och spelar. Nu. Då känner jag att... jag känner ju att du har skrivit låten. Man säger, det syns ju, det märks ju. Det är viktigt det här. Nu skiftar jag bilder, för jag är så trött på mitt eget utseende. Där har du... Det är mycket bättre. Nu känns det gammaldags också. Ja, väldigt så. Ja, snyggt, ja. På något sätt. Ska vi se, här har vi någon som Håkan Karlsson är. Ska vi se vad står det. Jag är med Magnus, men jag klarade mig men så nära. Jag har inte varit mer. Jag har inte varit mer än en gång. Det har nog inte varit mer än en gång. Fan, det är lite en likkista var det där också, det. Han hade med en liten, där nere tror jag, här nere någonstans ser man en liten sån där. Nära döden, så jag kanske menar. Ja, det kanske är det, va? Mm. Mm-hmm.
Mm. Jag kan ju säga det att hade det varit så att jag inte hade haft musik, knapptryckeriet, alltså känslan av att nu jävlar, nu får det vara nog. Mm. Och sen det här med att man ger andra jobb, va? Det är en sån känsla att jobba som nöjesmedlare när man ringer någon och säger, hej, du har ett gig här nu. Varför ett gig? Ja, det får du. Det som var jultomten alltså. Här har du gig. Wow, alla är glada, va? Mm. Och så ringer arrangören efteråt och säger, det är skitbra. Och då ringer de och säger att artisten var helt värdelös. Då går jag ner på knä. Jag kan bli ledsen själv hela vägen in och känna att nej, nu har jag missat någonting. Men det är det jag menar med att vi alla borde, om vi skulle komma in på det, det tycker jag är viktigt, att om alla bara gjorde det de mentalt stod för och sa nej till jobb som de kände var destruktiva för sig själva och för andra, va? Då skulle vi aldrig ha några krig. Ingen skulle vilja gå ut och bli skjuten eller skicka sina barn till ett krig som man gör i många länder. De är ju stolta när barnen sticker ut i krig och så kommer hem i en jävla plåtkista. Liksom. Så det är så mycket som skulle förändras om vi gjorde bara det vi kände att var rätt och riktigt. Det skulle bli en annan värld. Ja, alltså det är så. Såklart. Jag tänker, det är så många bottar. Det är verkligen den här låten. Finns det i den här låten också som jag spelade, just det där du säger, för att det är just det där att det, men jag tror så här, jag tror att det måste det där är ingenting som man intellektuellt kan lära någon, utan det där måste man känna. Varje människa, varje individ behöver själv komma på det. Och det är ju där är man ju, vi är ju alla olika där, och vissa ska jag säga, jag ska inte säga att vissa, alltså, eller så här, för vissa så blir det så otroligt smärtsamt så att det finns inget val. Alltså du kan inte fortsätta. Mm. Är du med? Det kan vara på olika sätt. Man kan genom sjukdom, det kan vara genom missbruk av olika slag. Det kan vara liksom förhållanden som är oerhört destruktiva. Det kan vara en olycka eller någonting som gör att man blir tvungen att stanna upp. Och då har man liksom inget val. Sen är det någon som ångar på och tycker att livet är ganska... Det handlar om rannsakan där, tror jag. Att, har man allt, om man har en liksom materiell... jag skrev en gång en låt som en metafor som heter J.R. och Sue Ellen. För jag tyckte det var lite kul att använda den. Den är jättebra. Jag har en sån Dallas. Jag kommer ihåg när man tittade på Dallas. När jag växte upp. Men i alla fall, jag använder dem därför att det är en låt som handlar, den är liksom lite, den är positivt och glad i melodi, men den handlar lite om misär, va? Att även, men det såg ju jävligt bra ut på ytan. Han åkte runt i sina fina bilar och så hade sin ranch, men så jävla kul tror jag inte det var, va? De hade ju deppigt liv. Men det är lättare, ska jag säga, det är svårare, inte lättare, det är svårare att kanske tänk att jag måste lägga om mitt liv om man har det väldigt bra materiellt. Mm. Kan vara. Mm. Mm. Sen när man gör en text, när du gör, nu snackar vi om dina texter då. Jag vet inte varför vi kom in på det här. Men... Jo, men det Dallas är inte helt fel. Kolla här då, sa han skämtsamt. Det här, Anette Ulfsson tycker ju så här, texten och musiken går rakt in i hjärtat. Och det är någonting som jag har känt hela. Jag kan inte sätta, som du säger där, man kan liksom inte rent förklara ibland vad det är som gör det. Men när jag hörde Working Class Hero med Lennon första gången, då gick ju den rakt in i hjärtat. Just. Och när jag sitter hemma och sjunger den, det är liksom en av de där få coverna som jag kan. Nästan kan i varje fall. Då kan jag sitta och mena texten. Jag kan verkligen känna den. För det blir någon slags wow. Och det behöver inte vara just för någon känd gubbe sådär. Men de här känslorna får jag ibland på en del av dina texter. Får jag ibland så här känslan av att fan, det där är så... Det är liksom som att man hör en sanning som förmedlas av någon annan. Som en grej som är sann för mig kan förmedlas av någon annan. Då känner man liksom, jag är inte ensam liksom. Mm. Två, va? Exakt. Ja, men det, så är det. Man, ja. Det har jag också upplevt med folk som jag har lyssnat på, som jag har sett upp till. Mm. Lennon bland annat. Absolut, jag är helt med på det. Det är svårt för mig, vet du, som 1,91 att se upp till folk. Man får se ner. Men på dig får man faktiskt se upp. Se upp. Du är fan längre än vad jag är, inte det? Nej. Jag tyckte du var, eller jag som har sjunkit ihop. Jag hade platåskor. Är det så du var? Mm. Ja, så jag är så gammal, jag är 70 år snart. Hur gammal är du?
Jag fyller 50 nästa onsdag faktiskt. Du är fortfarande en babe som de säger. Ja. Då ser ju alla tjejer i chatten sen, de kommer ju se det att oh, där har vi en lämplig till att sno 49 baspa. Det är väl svårt att hitta sådana. Jag brukar säga att vi som håller på med knapptryckarna då och är mest aktiva. Vi som är mest aktiva, vi är alltså 60 plus. Och så har vi några som är superaktiva, de är 70 plus. Det är lite märkligt, va? Att det blivit så. För när jag var liten så var ju vi som var 25 bast, då är vi som var aktiva. De gamla satt ju bara läsa eller räkna pengar eller byggde hus eller något annat konstigt. Va? Men man var ute och demonstrerade som fasen när jag var liten. Vi var ute hela till Vietnam-grejer och sådär. Vi var ute med plakaten bara och skrika och tjoa. Men nu känns det som att det är de äldre som reagerar. Jag hade ju en sån där fredsmanipulation tänkte jag säga. Men fredsmanifestation heter det ju. Och där var ju medelåldern så brutalt härligt stor så det var... nästan skramlade om rullatorerna. Alltså alla var inte så. Men det var vuxna människor om man säger så. Nej, men det hör väl ihop med det har jag ju många gånger tänkt. Alltså det ska jag säga också var en anledning till att jag gjorde de här låtarna. Jag satt också och tänkte igenom det här att fan, jag är ju född på 70-talet så jag fick ju tyvärr inte uppleva det. Mm. Men däremot så har jag ju lyssnat väldigt mycket på 70-talsmusik. Jag älskar ju, jag har ju svårt för modern musik, om vi säger så. Då. Så jag kan många gånger känna att jag är född alldeles för sent. Men jag är ju född där jag ska vara född förmodligen. Det är nog alltid som det ska. Men det jag menar är att då fanns det i alla fall, vad jag kan se, folk som försökte frågasätta. Alltså det fanns en kulturrörelse som i alla fall försökte ha texter som sa någonting och ifrågasatte maktstrukturerna i samhället. Mm. Mm. Det kan jag inte säga att det finns idag. Nej, det är svårt att hitta. Det är svårt att hitta. Och det här liksom lite svenska ändå sättet, det fanns ju Fred Åkerström och Cornelis och sen fanns det ju hela Nationalteatern och allt det där. Totta. Ja. Det är många som ifrågasatte förut. Ja, mm. Men vad tog det vägen? Va? Så det är också en anledning till att jag känner att men det här, jag tyckte det var ganska, det var jävligt kul att liksom ta tag i det här och försöka skriva saker och ting som har någon mening någonstans. Sluta göra, jag har inget emot att göra trevliga poplåtar, jag kan göra det hela dagarna, men det måste ändå finnas någon form av budskap. Jag har aldrig kunnat skriva en låt med liksom tjo och kim, nu ska vi plocka lingon i skogen. Liksom. Mm, mm. Nej, det är en stor låtskriverska. Nu vill inte jag säga namnet på henne för att jag tycker jag vill inte dra ner henne. För hon gör så mycket bra musik. Låtarna är fina som fasen. Texterna tyckte jag var... Det var någonting som inte stämde. Och sen var hon med i tv. Och då frågade hon tjejen där som intervjuade. Dina texter är så djupa och fina och jag blir så berörd av dem. Berätta hur du skriver dem. Jag använder ju alfabet mycket, va? Och sätter ihop ord som matchar med varandra. Och som för en till vissa tankar och sådär. Mm. Och då tappar jag viljan att lyssna på texterna mer. Jag kände att jag vill gärna höra någonting som den här människan har upplevt. Va? Mm. Och därför... jag tycker det är så bra dina grejer. Det är därför du sitter här nu, för jag tycker det är så bra dina grejer. Det är så många som tycker dina grejer är bra. Och de här grejerna som du kör, det är lite udda år 2023. Det är du och så några till då som gasar. Skillnad mellan dig och många andra är att du är så grymt produktiv. Alltså du men det som du, vi pratade om alldeles för nyss, va? Jag tror att det handlar, glömde jag säga då, det handlar om, tror jag, att komma i en loop, va? Mm. Jag gjorde en platta 1977. En platta gjorde jag då. Och så var det någon som sa så här: ja, men fan, kan du inte göra en till? Tänkte jag, klart jag kan. Så gjorde jag en till 1977. Och så var det någon som sa så här: ja, skulle du göra tre plattor på ett år? Det hade varit tufft. Det har ingen annan gjort i det här landet, för jag vet. Ja, men då gör jag det. Så gjorde jag det. Sen var jag på väg att göra en fjärde platta, men då kom jag på att jag måste dra härifrån. Det är för mycket kärnkraft i det här landet, jag orkar inte. Och fejkade omröstningar och sånt där. Men sen
kom jag på den där både i Kanada att de hade kärnkraft där också. Jag flyttade ju hem igen, men ändå va. Det var en konstig resa det där va. Ja, men där produktiviteten är ju väl, det förvånar mig också. Jag har ju tänkt så här, men när ska jag bara, när kommer den där veckan när jag känner, nej jag orkar inte. Men det har jag inte gjort, det har inte kommit än i alla fall. Nej, jag får inte komma. Men det är det jag sa tidigare, det är också en, det är en kombination av en disciplin. Alltså nu är det så här, det måste jag ju leverera veckans låt eftersom jag sagt att jag ska göra det. Jag måste ju inte, men jag vill ju gärna göra det. Man kommer in i ett flow liksom. Ja, jag tror på det där att liksom sätta upp mål för sig själv lite grann. Här har du en bra grej på det vi snackade om, det här med att 70 bass. Jag har inte tänkt på det. Eva Anderstedt till exempel, nu gav ju mig en tanke som jag inte riktigt har funderat. Jo, det har funderat på faktiskt, men inte så mycket som jag borde göra. Att vi som demonstrerade då är över 70 nu. Mm. Att det är samma. Jag var ju med på här som heter Wake Up Friends, som är Mikael Oddanes lilla påfund. Det är massor med folk som är genomtänkta och goa gubbar och gummor. Och det är mycket knapptryckare bland dem också va. Mycket desillusionerade folk vad det gäller politik och sånt där, som tycker att det har ballat ur helt åt alla håll och kanter va. Och när jag var där senast och sjöng ett par låtar då, så sa jag det att det känns så konstigt att jag sitter här nu, för att alla ni som är här nu, om jag hade suttit, jag kunde ha suttit här för liksom för 50 år sedan när jag var 17 bast och hade börjat att spela va. Då hade ni varit här också och varit 17 bast allihopa. Så att det är liksom, vi har åkt en tidsresa allihopa, men allihopa på olika ställen. Och så samlas man igen och så här. Så det var som en stor, vad ska man säga, en stor ungdomsgård som hade fått lite rynkor bara. Och alla höll med. Och det är ju så här också att jag känner, jag är ju då 69 va. Och jag känner ju liksom att när jag sitter på golvet här hemma, alltså på golvet, och har alla mina gitarrpedaler över hela golvet och massa sladdar och skit och gitarrer som ligger slängda överallt, och jag sitter och testar ljud och frågar ihjäl Anneli, vad tycker du om det här ljudet jämfört med det här ljudet och jämfört med det här ljudet, och jag verkligen känner att fråga en gång till så slår hon ihjäl mig liksom. Och jag känner mig som jag vore liksom typ, jag gjorde det när jag var 22 bast också, satt jag också på golvet med mina sladdar och mina pedaler och det är ju bara på utsidan kan man säga att jorden har fått någon dragningskraft där och sliter ner skinnet till anklarna. Ja, men det är ju så. Du ska veta att du är 49 nu va? Men när du blir 69 som mig, då kommer du att tänka så här. Min morsa, när hon var över 80 år, sa till mig. Jag fattar många låtar jag har gjort då när jag är 60. Ja, visst. Nej, men det är säkert. Man blir aldrig äldre. Man blir bara, det där är jag med på. Det är faktiskt så. Och det är både på gott och ont. För ibland kan man höra någon yngre människa säga, kolla gubben där borta till exempel. De ska snatta och jag står liksom och glor på dem. Så fan gör ni grabbar. Då känner jag mig så här, ni vet inte om man snackar med en snubbe som faktiskt skulle gärna gå på händerna runt om i en affär här. Och jag kunde vara med och snatta också om det hade varit så. Om inte annat för spänningens skull. Men där hänger ju ihop med det där vi pratade om tidigare. Att vi kör den här mallen, att det ska vara på ett visst sätt. Men jag kan ju se folk som liksom 30-årsåldern som man känner sig, men herregud, det känns som att den är 60-70 i beteendet liksom. Därför att det här vuxenrollen, jag tänker på den här fantastiska gamla filmen Per Olin med Gösta Ekman, är det väl, som är rösten, Farbrorn som aldrig ville bli stor. Ja, men hur han är fast på sitt kontor och liksom bara sitter och fantiserar hur den egentligen skulle vilja göra va. Det tror jag. Det är den här The Matrix filmen. Ja, just det. Den kommer jag ihåg när den kom. Första filmen. Och hur knockad jag blev av den. Jag kom ut från den bion, så var det så här. Ah, just det. Det kanske så det är. Ja. Såna filmer gillar jag. När man kommer ut och tänker. Och inte såna här filmer som man ser och sen precis 2 minuter senare frågan om vad såg du? Jag kommer fan inte ihåg. Det var något, vad det hette någonting. Dansa i natten kanske. Ja, men så är det ju. Ja, är det någon, ska vi spela någon? Ja, jag tycker det. Precis vad jag tänkte säga nu. Prata bort allt. Nej, men det tror jag inte vi gör. Vi hade ju en önskning här. Jag skulle säga så här, det finns en massa med önskningar. Vilken låt var det? Det var någon som ville höra. Var det inte Pengar? Ja, Pengar. Den är ju skitbra.
Men den här den kan vi ta, men du har den här låten bara som en spåning här, de heter den där luran, det var luring. Luriga grejer. Ja. Den är jättesvår att köra på gitarr kan jag säga. Ja, men då kör vi pengar. Det finns ingen anledning att köra det som är jättesvårt. Ja, för den är sån där, man behöver lite bakgrund till den så. Ja, det kunde vi haft i och för sig om du hade haft en filen med det. Jag kanske kan köra den. Det är inte omöjligt. Ja, men pengar är bra också. Vi kanske hinner den också. Nu sa jag så här, pengar är bra så här. Eller hur? Pengar är bra. Pengar, det är vad jag tycker. Att pengar är fan det som har förstört mycket i tillvaron. Jag är med reverben här om du kör. Det är bara att säga till när du ska gasa, så åker vi. Men jag ska säga också om pengar att det är just, nu har vi ju pengar som betalmedel. Ja. Och då är väl det på något sätt bra att ha. Bra att ha, men problemet är ju inte själva pengarna i sig, utan det är ju hur de skapas. Mm. Och hur lurade vi har blivit av den här skuldberget. Skuldmättnaden som är hela problemet i det samhälle vi har egentligen. Alltså att pengarna är skapade ur intet. Och det gör att vi ska betala en fruktansvärd massa som vi inte ens har. Liksom. Ja, det är märkligt. Till några som inte gör ett jävla skit och bara tjänar ännu mer. Exakt. Några fåtal. Ja, exakt. Och det är det som är grundproblemet. Sen om vi hade kottar skulle det kanske vara samma sak. Då skulle de ha en jävla massa kottar istället. Alltså kottar är ju verkliga. Mm. Det är det som är skillnaden. Pengar är ju egentligen inte idag. Det är ju bara en siffra på inte ens ett konto, utan det är bara en siffra. Mm. Indianerna sa ju gång i tiden det här med att den dagen luften är giftig och jorden är förgiftad och vattnet är förgiftat, då kommer vi vitisar och förstå att man kan inte äta pengar. Det är liksom bara papperslappar egentligen, och så gör vi allt vad vi kan för att få de här papperslapparna. Många gör ju det, för 100 spänn i timmen så gör ju många i stort sett vad som helst. Så nu ska Magnus Bergman spela en låt för 100 spänn i timmen, ska han spela en låt som heter Pengar. Ja, det är en fantastisk låt. Jag ska inte säga så stora ord längre. Jag måste bara komma på hur den går. Så länge. Pengar! Jag kan sjunga. Ja, okej. Ja. Den går så här. Jag är beredd. Pengar! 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 Flera mil av ängar med pengar. Hur många delade sängar är delade just för pengars skull. Men nu när allt går omkull, hur ska det bli med motiveringen till guld? Eller gör du inte för pengarnas skull? Det lär nog visa sig till slut vad som ligger bakom vissa beslut. Wow. Nu är det på tapeten igen. Wow. Hur har du det med kontanta spänn? Och hur är det egentligen med bankernas roll? Kanske är det bra med mera koll. För när pengar inte syns blir det lätt att muta. Det är det här med kontanter som hårdvaluta. Pengar, pengar, pengar. Flera mil av ängar med pengar. Har din lyra flera strängar. Vad gör man inte för pengarnas skull? Men nu när allt går omkull stöter den girige på patrull. Allt detta för pengarnas skull. Det lär nog visa sig till slut. Bilden klarnar minut för minut. Wow. Tänk om en välgörenhetsorganisation används för att genomföra en annan typ av operation. Och tänk om konflikter mellan nation till nation är en stor bolag skapad vision. För när pengar inte syns blir det lätt att muta. Det är det här med kontanter som hårdvaluta. Pengar, pengar, pengar. Flera mil av ängar med pengar. Hur många lik kan du kränga? Vad gör man inte för pengarnas skull? Men nu när allt går omkull och fåren rockar oss i all ull. Allt detta för pengarnas skull. Det lär nog visa sig till slut. Det ska städas, för nu ska skiten rensas ut.
det där var ju bra, va? Typ sådär, va? Eller hur? Kräver en liten applåd så här. Så, lät som Benny Hill. Benny Hill, ja. Ja. Du vet vilken del av filmen som det låter så i hans filmer? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej. Är du en riktig Benny Hill-fan som jag är? Det är när han klappar den där gamla gubben på huvudet. Han har en flint, va? Då låter det så. Ja, just det. Mm. Roligt. Det är som att kunna göra idag. Skinnsoffan är fortfarande den är underbar, den scenen. Ja, skinnbyxor i en skinnsoffa. Vilken är det? Han, inte han kommer in med skinnbröd och ska sätta sig i en skinnsoffa. Och det är bara... sitter 5 minuter. Liksom. Det och jag låter, ja. Ja, bra humor är oftast enkelt. Enklare. Min morsa, hon gillade ju när plankan var, vet du. När han fick plankan i huvudet den där filmen, vet du. Han går ju med en planka hela tiden, så han vänder sig om med plankan. Då slår han ju andra människor i skallen med den här plankan av misstag. Och då kunde min morsa sitta och vrida ihjäl sig, alltså garv. Så det är ju ganska enkel humor. Ja, det är ju enkel humor. Men det är så Svullo kom till. Ja, men alltså enkel humor är ju inte liksom... Det är som man kan tycka är en jävla enkel låt, men det är, enkelheten är ju inte lätt att få till. Det är direkt. Kolla Gösta Ekman liksom. Ja, det är oftast det svåra, tycker jag, att få till det enkla, ja, så det blir visst. Bra liksom. Absolut. Men Svullo gjorde ju, eller Micke Doa kan jag säga då, han gjorde ju en scen ihop med Agne som är oslagbar. De skulle leka stekpanneleken. Då Agne kommer helt inlindad i gasbinda liksom. Han har fått mycket stryk, va? Armarna hänger i mitt heller och sånt. Och Micke säger till honom, nu ska vi leka stekpanneleken. Och Agne säger, nej, inte idag igen. Jo, det ska vi göra. Det är så vi ska göra. Mm. Nej, säger han. Jo, nu gör du så att nu lägger du handen här på stubben, ska du se. Och Agne tar ur nu mitt heller liksom och lägger handen på stubben där. Och han klappar till honom med en stekpanna på handen. Och det är ju ganska rått och taskigt och tarvligt på alla sätt och vis. Men det är svårt att... Det är så enkelt, det är så dumt. Men sen har det med utstrålning att göra, va? Micke kunde göra en sån grej och komma undan med det. Skulle jag klappa till någon med en stekpanna i tv på handen med Mitella, så hade man blivit anmäld från Mitellaförbundet alltså. Så ser jag det. Det är en del, ja, en del kan göra nästan vad som helst. Här fick du 3 virtuella fantastiska applåder av Anneli Södman, ja, som sitter 18 meter härifrån. Underbart. Tack. Och här har vi en som kommer från de trakterna du kom ifrån precis innan du kom till Stockholm. Ja, just det, Eva. Ja, men Eva känner jag. Jag var glad hon blir när du säger så. Då känner hon, en kvalitetsgubbe. För det är du. Du är en kvalitetsgubbe. Sen undrar jag, finns det sådana som inte är kvalitet? Jag vet inte fan. Alla har väl något i sig, men du har lyckats få ut den här braiga biten ur dig själv, så att visa upp den här braiga sidan. Man försöker så gott man kan i alla fall. Jag tror det finns många dolda. Alla har ju såklart bra och mindre bra sidor. Ja. Det är det man får jobba med hela livet, tänker jag. Mm. Det blir man aldrig klar med, att försöka få balansen där. Mm. Det brukar tänka, det handlar lite om vilken hund man matar. Om man matar den mörka eller den ljusa hunden. Mm, den har jag läst på nätet, den är bra nu. Om man matar den där mörka, då får man en jävla massa problem. Alltså. Den blir inte så kul att ha hemma. Nej, så är det ju faktiskt. Och där är det ju tillbaka till det egna ansvaret för att bygga den här nya världen som vi kommer att... Som jag ser att det är ofrånkomligt att vi kommer komma till en bättre värld. Men det är ju var och ens ansvar, liksom, att försöka göra det bästa av det här livet. Mm. Jag tror att vi har chansen. Tillsammans kan hjälpas åt att faktiskt göra det, för att då blir det bra. Jag tror att vi har chansen nu på ett helt annat sätt än vad vi hade förut. Nätet alltså, på gott och ont. Nätet, som jag sa innan då, förr kunde man bara läsa en bok och inte kommentera det eller bygga upp någonting. Man kunde visa någon polare, kolla här den här boken här, och så läste man en sida och alla var glada. Men nu kan man alltså... Man hittar en bra grej, så kan man dela den. Har man då många följare, så är chansen att man kan dela med sig allt det här goa. Det värsta är att man kan ju dela med sig massa skit också, som mörka sidor, om man säger så. De får ju också en större kontroll på folk. Så att det är väl svårt. Ja, men det är det där, va? Mm. Vi har ju blivit programmerade med det. Mm, mm. Och de har ju varit så skickliga, så att de har ju förklätt det
det mörka. De ger oss så att säga vissa sanningar som till viss del kan stämma, men sen tillsammans med en massa skit, så då blir det ju att vi har blivit lurade och tror på att det är någonting bra, men egentligen så är det inte så bra. Mm. Typ som vissa, jag tänker på allt med religioner och sånt där, hur vi har blivit lurade, va? Jag menar, det är som någon präst sa någon gång som jag, eller före detta präst, så ja, alltså, och länge sedan där, men så jag tror att han hade slutat gått ur kyrkan och sådär. Har du tappat tron då? Nej, för fan, tvärtom. Jag har fått tro. Den har fördjupats. Mm. Jag behöver inte det här templet. Ja, jag känner flera stycken som är religiösa men som inte går i kyrkan och som aldrig skulle göra det heller. Mm. Det är precis samma sak som jag känner väldigt mycket folk som är gay och vägrar gå med i Pride. Tåget. Ja, som inte tycker det här med gender. Och den största motståndaren till det här med genderbytet, han är ju super gay. Och till och med omopererad. Men alltså, det här är ju för stora krafter att laja runt med, liksom, att man ska se så kidsen när de är små ska börja ifrågasätta om de verkligen är en kille, liksom. Mm. Det är någonting man kommer på, liksom, det kommer man på av sig själv med tiden, va? Det får ju gro in vem man är, liksom, någonstans. Men det är samma sak som jag sa här i Tyresö. Här bor ju massor med folk som kommer utifrån. Och det är de enda som vågar liksom ifrågasätta de nya som kommer utifrån. En del av dem, inte alla, men en del. Så att man måste... Det var en som sa, och högre upp i den här tråden också, det stämmer väldigt väl tycker jag, att man måste nästan vara med om en sak lite grann för att kunna, vad ska man säga, ha en åsikt om det, va? Jag kommer ihåg när jag hade en skilsmässa då för 20 år sedan. Då var det många som sa, men Uffe, kom igen. Det finns ju liksom massor med tjejer som tycker att du är snäll, gullig. Men så enkelt var det ju inte när man sitter där deprimerad i ett hörn och ser bara liksom ett hörn. Mm. Man ser bara ett hörn. Det finns liksom ingenting bortanför det. Det finns liksom ingen framtid, ingen dåtid heller. Jo, det finns massor med grejer som maler i skallen. Man sitter och kollar rakt in i ett hörn. Och för att vara med och känna den känslan så måste man nästan ha varit där själv. Och så fort någon kommer till mig och säger, nu har det här hänt mig, och så berättar han då. Och så har jag själv varit med där. Då är det mycket lättare för mig att säga att ja, jag hajar vad du menar, för jag har varit där själv, liksom. Absolut. Det är svårt, men det går ju aldrig liksom att sätta sig in i en annan människas känsloläge. Det är ju omöjligt. Men som du säger, man kan ju i alla fall till viss del. Till viss del, ja. Och speciellt om man har varit med om det själv. Mm. Ja, då tycker jag man kan. Jo då. Ja. Det finns ju. Och så. Men det här med blindheten, som när jag inte såg någonting knappt, alltså. Det måste jag säga, alltså, det gav mig otroligt mycket, så jag vet fan om jag skulle vilja ha det ogjort, alltså. Mm. För det här kände jag att det är samma sak om jag fick hjärtattack. Jag fick en hjärtattack, jag skulle inte vara här egentligen, jag fick ett extra liv, liksom. Där den 2 juli förra året när jag åkte helikopter från Ålandsfärjan med hjärtattack och grejer till SÖS. Och jag vet inte om jag skulle haft det ogjort, för någon sa till mig så här, om du inte hade stressat så mycket då den gången, så hade det ju varit, då hade du kanske sluppit den. Men jag kan inte säga det med att jag, det alltså då en erfarenhet. Och då menar jag inte att åka helikopter, utan jag menar, det var en erfarenhet att vara nära döden och känna att jag var helt säker på att jag skulle dö. Alltså det fanns ju inte sportmässigt att jag skulle hinna till. Vi var ju mitt ute på havet, liksom. Och då skulle de hinna och hämta mig och sådär och åka dit. Och det var ju ingen lek. Jag fick ingen luft. Det var ju över, va? Och jag måste säga så, jag har aldrig varit så lugn som jag är nu för tiden. För att det var så enkelt att vara säker på att man skulle dö, för det var inget farligt. Det var till och med som vi landade helikoptern, vet du, på SÖS där. Då blev jag lite besviken, för jag tänkte, fan, jag var helt laddad ju för att sticka vidare. Så jag tänkte, jag var helt sådär, tänkte, undra vad som händer nu om några minuter när man bara är väck, va? Vad händer, vad får jag se, vad får jag uppleva? Det var ungefär som att stå utanför en dörr, va? Och veta att någonting är på andra sidan dörren, och så kommer någon och låser dörren för dig plötsligt, och du får leva vidare. Det var lite märklig känsla, och tycker jag, vad fan också. Och kan du känna lite som att det här nu är lite bonus? Det är ett bonusliv, ja. Jag känner det. Och innan, en kompis till mig som kallas för Lövet, de som känner honom vet vem det är. Han är ju sån, han var ju grävskopemaskinist, tror han var. Man har i alla fall sett en massa med bilder, man sitter med grävskopa och brun skinnjacka och brunt hår och ser ut som en vanlig snubbe. Sen körde han ihjäl sig. Alla dog inte i bilen. Han var en av de få som inte dog i bilen. Det dog folk i den bilen. Han överlevde, men han låg ihop, skrynklad framme mellan det lilla som fanns kvar av vindrutan och
dashboard eller vad det heter. Alltså själva den där. Ja. Så att han var i småbitar. Ingen trodde att han skulle överleva. Han var verkligen i småbitar. Så när han kom ut sen igen. Nu lever han bonusliv tycker han. Så han, sen satt han igång och så nu ser han ut som världens hårdrockare. Han ser ut som han med i Mötley Crüe liksom. Han kan inte spela en ton på gitarr va. Men han har fått ett bonusliv. Och det kan man få tycker jag när man har gått igenom så här. Så jag måste säga det att vad jag menar med det här. Att allt sånt här i livet som gör att man tänker till va. Det är ju, kan man ju se som en positiv grej. Man ska inte se såna grejer som, det är en skola liksom. Ja, förstår du vad jag menar. Mm. Men egentligen finns det ju de värsta sakerna som man kan uppleva när man är i det, så är det ju verkligen de värsta sakerna. Men om man får distans till det så kan det vara det som formar en. Det där kan man ju... En, vad ska vi säga, det är ju en utveckling liksom. Att vara människa hela tiden. Mm. Slutar ju aldrig. Sen är det klart att det finns vissa saker som är... Ja, det är som, jag menar, jag har ju inte gjort det, men jag vet, jag känner ju människor som har förlorat sina barn. Alltså i, det är en sån här obegriplig sak va, som är oerhört svårt att finna någon form av mening i, såklart. Mm. Ja, vi har ett levande exempel på det. Joel som är med oss. Joel, en fantastisk kille. Han var en affärsman innan som tjänade pengar. Pengar, pengar, pengar. Och det gick bra för honom som fan. Och han jobbade samtidigt ungefär som jag med Fantastiska Nöjen. Och de växte och växte och växte. Sen brann hela hans familj, alla utom pappan. Tre syskon och mamman brann upp när han var 11 år, tror jag det var, sånt där. Han var ung, han var liten kille i alla fall. Och där växte ju han med den grejen som hände. Så att, det är klart, det var ingen bra grej som hände. Men jag tror att så bra som han är idag, det vet fan man hade varit om han inte har gått igenom de här enorma små nålsögorna. Jag gjorde en låt om det där, lite med den där ansatsen. Det var väl kanske förra veckans låt, var det? Förra veckan. Jag är uppe i, det är 36 veckans låtar kan jag ju bara säga. Så, det finns ju på min, ni som inte vet det kan, jag har ju en YouTube-kanal. Magnus Bergman Official heter den. Där man kan kolla in de här veckans låtar. Men då gjorde jag en låt som heter Precis som det ska vara. Där refrängen är din granne kanske är Han Solo från Star Wars då. Och han som kör där framme kan ju vara Darth Vader. Men det menar jag att det är ganska stort universum. Mm. Och det här pågår i, ständiga kampen pågår i oss, inne i varje människa. Men det pågår där ute också någonstans kanske. Mm. Så att vi är ju ganska små. Mm. Med det blickfånget så kan jag i alla fall uppleva att det är lätt att få distans till saker och ting. Det är så otroligt lätt att gå igång på saker i mikroperspektiv. Fan, hur händer det där? Om man tittar på de sociala medierna och man springer på allt va? Mm. Men om man försöker höja blicken och se lite högre upp så kan man se att man kan bara urskilja vad som är verkligt och vad som inte är verkligt. Mm. Lite så. Jo, så är det ju. Så är det. En liten tanke. Har du någon låt som du tycker, om du bara, utan att tänka nu, bara tänk så här. En låt som du känner som bara skulle passa nu, precis nu. Tjong, vad skulle du tänka då? Det första du tänker på. Pum. Tjong, tjong. Ja, men jag hade ju förberett några låtar. Ja, utan att tänka. Nu tänker du för mycket. Ja, det tänker jag för mycket. Vilken låt skulle du bara tjong sådär? Jag kör, ta upp gitarren. Ja, ta upp gitarren bara. Och så tjong, så kommer det till en liksom. Det brukar ju vara så. För mycket planering brukar det vara. Ja. Då blir man så nervös när man planerar. Tycker jag i alla fall. Jag fick lite känsla att jag skulle spela munspel. Så det var ja. Det började likna en Neil Young här, lite munspel på BBC-inspelningen. Ja, där. Det ser jävla roligt. Han letar och hittar ett munspel till slut. Och så provar han det. Så det är det fel. Så är det fel. Mm. Han letar en stund till. Det är för jävla bra. Tänkte inte bara jag som har mina texter på papper.
Vi tar den här tycker jag. Alltså, jag har ett sån här kap också som jag lagt. Där var det. Det börjar likna Neil Young. Lite för mycket det här faktiskt. Ja. Det får inte bli så att du... Stämmer okej okay, eller? Ja. Mm-hmm. Jag måste berätta en grej då samtidigt innan du börjar sjunga den här. Det är att jag börjar stämma min gitarr i 432 hertz. Det gör jag också ibland. Ja, jag börjar känna att jag vill spela bara i det. Jag vill spela bara i det. Bara. Och sen tog jag fram mitt munspel och skulle spela munspel till det då. Ja, exakt, det går ju inte så bra då. Det gick åt helvete. Mm. Kan man fixa munspel i 432? Jag vet så inte. Så vore jag överlycklig. Är det någon som kan göra det? Frågan ligger ute, är det någon som kan bygga om ett munspel till 432? Någon som är teknisk. Usch, ja. Nej, men jag tar faktiskt den, jag tror det här är, kan det vara tredje veckans låt. Mm. Jag fick en sån. Den är, jag tycker den är, den kan passa. Mm. Det handlar lite om det här och vidga. Den heter Putsa fönster. Usch, den är bra. Och den skrev jag då precis där i vårvintern när solen börjar komma in och man inser att det är sjukt skitiga fönster. Mm. Och då tänkte jag, men det kan man ju använda som en metafor. För att det är det där, att försöka se, lite som jag sa, inte springa på allting, inte reagera på allt. För att vissa saker är inte vad de är, utan... Det finns väl, som idag finns det så extremt mycket disinformation som sprids. Och man vet inte vem som sprider allting. För det sker åt båda hållen. Om man säger att det skulle finnas en, vilket det gör. Det finns en som i oss alla, finns det en ljus och en mörk kraft. Om vi säger så då, som i alla sagor. Så ibland vet man inte vem som är vem. Mm-hmm. Och då är det bra med den där. Man kan börja med att putsa sitt eget fönster. Så tänkte jag. Hur ser du putta ditt fönster då? Jag ska göra den här kommer. Mm. Jag ser att den här var inte riktigt åtspänd. Ursäkta. En liten tanke. Vi går in för vår egen sak. Håller hårt i den verklighet vi ser. Men märker du hur vägen inte längre ligger rak? Är det dags att ändra kurs och tänka om? Har gått en trampad stig där träden skymmer skogen, men i tystnaden ekar ett helt nytt liv som jag tror att du är mogen för. Är det tid att putsa fönstren nu? Är det tid att tänka fritt? Är det tid att lossa greppet nu? Ur bojorna som alltid funnits där. Är det verkligen så mörkt som vi blir visade att tro? Är det svårt att skilja verklighet från spelen? Vem är ljus och i vem är det ondskan bor? Vem har
har rätt och vem har fel, så är det tid att putsa fönstren nu. Är det tid att leva fritt? Är det tid att lossa greppet nu från tankar som förminskat allt vi är? Är det tid att se vad som är vad nu? Är det tid att se din del? Är det tid att öppna upp nu och leva dagen som du lär? Är det tid att putsa spegeln? Att ge dig hem? Är det tid att visa vägen nu för den som vill, som vandrar i vår värld? Det där var ju bra. Det här är ju jättebra. Det är jättebra. Jag lyckades komma igenom den också. Hur känner du när du spelat fel ackord eller glömt bort en text och så där? Känner inte så. Ja, det är ju, spelar det någon roll, tycker du? Eller? Nej, alltså jag tycker inte det. Jag har inte så. Jag brukar tycka att det är nästan lite befriande. Underbart. Live framförallt. Då kan man ju liksom skämta bort det. Och ja. Det är bara tacka och ta emot. Det blir som en sån här bonus. Man kan spinna loss lite på det. Det är ganska tråkigt med, kan jag tycka, med konserter som är helt perfekta. Är det inte det? Mm-hmm. Jag tycker att det är så här att varje gång jag spelar fel så får jag en befriande känsla av att jag vågar satsa mer, för att om man satsar mer så kan man också hamna i taskiga gropar liksom. Absolut. Och jag har ju ett ställe i en låt där jag måste verkligen gå upp så högt, så att normalt kan jag inte gå upp dit upp. Jag kan inte, om man skulle göra det här skulle det spricka direkt. Men varje gång jag gör det så känns det som att nu ska vi åka berg-dalbana, va? Nu ska jag ge mig ut över kanten och nu bara tar jag i. Och det är bara en gång som det har fallerat. Och då var den gången jag tänkte så här, bara jag inte missar. Just det. Då missade jag. För att jag hade någon rädsla i mig. Så jag tog inte i så jag höll på att göra på mig. Utan normalt sett så tar jag i så att jag tror att hjärnan ska stanna liksom. Och då funkar det alltid. Så är det ju. Alltså, det vi var inne på det tidigare. Vi sätter ju våra egna begränsningar. Ja. Och det är den gången jag gjorde fel. Och då, gud, jag skämdes efteråt. För jag kände liksom, det här kunde jag ju nitat ju. Jag visste att jag kunde göra det. Så gjorde jag inte det bara för att jag vågade inte ta i dit upp. För jag tänkte, tar man i ordentligt då blir felet större också. Så jag tog bara i hälften. Och då räckte inte luften till att pressa ut de här superhöga tonerna. Alltså. Ja, det är imponerande. Ja, men, kul. Så är det. Helt rätt. Ja, men hör du, vad heter det? Om man nu ska tänka på så här, att göra en låt och så här. Det är alltid intressant. Gör du att det här med hönan och ägget, vad som kom först, va? Är det texten som kommer till dig först, eller är det musiken, eller är det lite blandad kompott? Så här är det ju. Tidigare har det alltid varit samtidigt nästan. Alltså, eller så här va, jag har nästan alltid utgått, jag har haft någon ton, alltså någon melodi som kommer, och så skapar det någon form av känsla, så blir, jag ser väldigt mycket bilder liksom. Och så kommer en text som passar in i det där. Men så ska jag säga, de här låtarna, veckans låtar, där har jag många gånger börjat med texten. Men jag har ju någon form av rytm i mig. Jag kan ju inte liksom, det är inte bara att jag skriver random text, men jag har ju någon form av känsla för hur det ska vara. Men jag har skrivit många gånger texten först i det här projektet. Så det är lite ovanligt för mig. Jag är ju mer en musik, jag har sett mig mer som en så text- och musikmänniska ihop då. Men så det här har nog blivit mera
textbaserat. För vissa av de här låtarna, det har ju vissa som är, det är ju rätt många verser, va? Ja. Och då har jag verkligen fått sitta och jobba med texten separat. Mm-hmm. För det är återigen, det är lite utvecklande för mig. Eller väldigt utvecklande. Det är som att kolla den här boken som finns med Beatles, där de har skrivit vad låtarna, hur de kom till. Texten finns med och så är det en bild som symboliserar själva låten. Och sen står det, så berättar Lennon, tror jag är den som berättar mest där, hur texterna kom till. Och texten for the benefit of Mr. Kite. Alltså Mr. Kite heter väl låten på, just det, på Sgt. Peppers, va? Mm. Det är en cirkusaffisch, har jag, fick jag reda på. Så de läser uppifrån och ner. Det har jag hört. Om det stämmer eller inte, men det står det där i boken. Ja, det står i den boken där att det är det. De tog en cirkusaffisch som de tyckte var kul. For the benefit of Mr. Kite, there will be a show tonight on trampoline. The Hendersons will all be there. Little Pablo Frank is there. What a scene! Men det är kul när man hittar sådana där grejer. Jag vet att David Bowie höll på mycket sådär med, gjorde liksom, klippte ut ord i tidningen och satt ihop för att få... för att få lite inspiration. Mm. Det är nog många som har gjort så. Jag har inte riktigt... Jag har nog testat det någon gång, men det har inte blivit speciellt bra, kan jag säga. För att då känns det inte som att det är jag riktigt. Utan då, jag vill nog försöka att det ska vara utifrån mig, så att säga. Mm. Ja, jag kan säga så här. Man kan ju bara utgå från sig själv egentligen. Så här. Mina texter som jag har gjort, de som jag tycker är någonting att ha, de har funkat som en studsmatta längst ner. Man tänker att man har en hiss som faller, va? Mm. Istället för att du når ett golv av betong, så är det en gummiboll längst ner. Och min låt är gummibollen som jag gör när jag tycker det är fan vad öken det är med saker och ting. Som, jag gjorde en låt där, världen står i lågor och mitt hjärta står i brand. Jag orkar inte längre, kom och håll mig i min hand. Lite, men det var exakt så det kändes. Det var verkligen så här, allting är bara, det bara brinner ju överallt, va? Och det är kanske ingen filosofisk text sådär. Men jag menar ju det, för jag är ingen poet, brukar jag säga. Och just när man, istället för att sätta sig ner och ge upp liksom. Vad fan, jag skriver en låt, vad jag tycker om skiten. Ursäkta, har du bara bilden på mig nu? Du växlar inte över när du pratar. Ja, ibland gör det. Okay. Jag tycker jag är så ful. Bara. Nej, det tycker jag inte. Jag har så mycket, det är så mycket Hollywood över det här. Jag kanske sitter i Hollywood och intervjuar dig. Ja, en dag när du kommer till Hollywood, då kommer sitta någon babes här och säger det. Mr. Magnus Bergman. So what do you think about life? Och då säger du så här, well. Uffe Bergstrand säger jag då. Yes. Uffe Bergstrand, eller hur? Nej, men det är fantastiskt. Att kunna sitta så här, tycker jag, i en mic och en dator. Och sen en mixer och sen har man hela världen där. Ja, det är sjukt faktiskt. Och sen är ju så mycket grejer på en gång. Först är det direktsändning, så man har några som kollar. Mm. Och sen helt plötsligt så ligger det ute och så kollar någon här, någon där. Och så växer det från de kanske var 10, 20 pers, 30, 40 ibland. 50, så helt plötsligt dagen efter så är det 500. Och har man tur sen så blir det 5000. Jag hade ju den här Rainer Füllmich där i en intervju. Mm. Han sitter för övrigt fängslad nu i Tyskland. Han sitter i sin kabinrum där. Jag tror att han är väldigt oskyldig till det som de har anklagat han för. Men de hämtade honom i Mexiko när han var där med sin fru. Bara för att komma till sitt hus som var i USA. Där de inte släpper in honom. Han har verkligen slagits för allt och alla så mycket. Men då hade jag en intervju med honom. Och det bara steg. Jag fattar inte var kom alla människor från. Vi har 70 000 man hade kommit och sett den filmen. Oj. Då tänker jag, 70 000, hur många är det? Det är alltså 70 000, det bor 6 000 i Nora. Mm. Jag förstår vad du menar. Lite perspektiv på grejerna. Det är ju det, 6 000 man bor i Nora. Och så 70 000 då. Och många av de här filmerna som vi lägger ut, de är mellan 1 000 och 5, 6, 7 000 pers. Och det tycker man då, det är inte så mycket. Man kollar på han, den här fina killen i Amerika då, som Neil Young inte tycker är så bra. Nej, precis. Rogan. Och man ser hans sändningar så är det liksom 1,2 miljoner. Ja, det är sett. Otroligt alltså. Eller hur? Ja. Men hela världen pratar ju engelska. Så det gör ju att vi svenskar kan kolla på hans kanal. Men han kollar ju garanterat inte på våran kanal. Nej. Vi är så limiterade här uppe med vårt urdi-burdi-skurdi-hurdi-burdi. Det är ju så. Muppet Show. Ja, nej, men så är det. Det är ju ett litet land. Det är ett litet land. Men det är ju ändå viktigt. Det är ett viktigt land.
på många sätt. Därför att det, vi har ganska mycket att städa upp i det här landet. Om man har ju det antagligen. Minst sagt, skulle kunna säga. Minst sagt. Men det, frågan är ju ibland, vi snackar med honom om det idag faktiskt, men det ligger inte på nätet. Många snackar om han Bergen, eller vad han heter, Enberg. Wallenberg. Att, djupa staten och allt det där. Men ibland undrar jag, för jag har hyrt ut mycket ljud och sånt där till många sådana här personer som är störtrika och bor just i de här områdena och umgås i de kretsarna och styr kanske väldigt mycket av landet. Mm. Och det är inte alltid jag känner att de här gubbarna är så mycket hjärnkirurger som många tror, va? Utan jag tror att det kan vara mycket, vad ska man säga, money talk. De har en egen väg att gå. Så någon som har mycket stålar, så är det någon som säger, du ska investera i det här. Vadå då? Vad är det? Ja, det är för fan 300% avkastning direkt bara. Jaha, vad ska jag peta in då? Ja, kör en mille. Kör 5 miljoner, det är bra. Ja, men jag gör det. Det är ingen som direkt tänker på, alltid tror jag, vad det är för grejer de investerar i. Om det är bra eller dåligt, va? Och till slut så blir det bara som ett självspelande piano, som han den andre sa när vi pratade. Mm. Det blir som ett självspelande piano, för att jag vet ju det, att ta bara vi vanliga människor som går till Arbetsförmedlingen och säger, finns det någon jobb för mig? Ja, du har ett här. Vad är det för lön då? Ja, det är 20 000 i månaden om du klarar dig. Bra, jag tar det. Det är inte många som ifrågasätter vad är det jag ska jobba med då. Utan man hänger på liksom. Det... Nej, men det handlar väl, som jag upplever det, som jag tror i alla fall, det är ju att det finns ju... Det är som chefer, det finns ju massa olika lager. Det finns chefer, så finns det mellanchefer, så finns det de som är över och så finns det de som är längst upp. Och alla organisationer är byggda så att det är egentligen bara den som är absolut längst upp som har koll. Ja. Och jag tror att det är samma sak med det här som du var inne på, att det finns ju många... Jag har personligen pratat med människor som har väldigt högt upp i till exempel i investorsfären. Mm. Som inte alls har någon koll. Alltså de tänker att de gör sitt jobb. Oh. Men där kommer ju rannsakan i oss människor. Och ändå, alltså, vad väljer man? Väljer man det materiella? Väljer man mammon före livet? Det är väl det man kanske får ställa sig, den frågan. Och väljer man mammon, pengarna, makten, då väldigt sällan man som det funkar ihop med livet, tycker jag. Mm. Men jag är helt övertygad om att de som är längst upp, de vet precis vad de håller på med och har helt andra idéer om hur vi ska leva. Mm. Det är då man blir de rädd. De tycker inte att vi ska ha det så bra, om man säger så. Mm. Det är då man blir rädd. Jag skrev ju en låt om det där. Förstår det. Jag drar den. Ja, jag tycker du drar den. Och sen vet du vad, så måste jag gå ut och hämta en grej bara som jag vet ligger i en låda där. Som du kan ta lira. Om jag inte är tillbaks så kör jag en låt till. Är det okej? Okay? Absolut. Så nu lämnar jag dig som lonely entertainer. Du bara sticker nu, så vi sitter hela natten. Du vet vad, du ingår i ett socialt experiment. Hur länge orkar han? Hur länge orkar han? Hur många låtar kan han skriva? För jävla roligt. Tänk det var jag... typiskt dig att göra en sån grej. Ja, och tänk om du födde idén hos mig just nu. Alltså... Förstår du vad jag menar? Nu är du rädd, va? Nu är du rädd. Jo, du är lite nervös, tror jag. Men du, jag sätter på bra ljud här. Det här kallas i alla fall global list. Ja. Och det handlar ju om de här som du precis nämnde. Om man tittar på Jönssonligan så kallas de ju Wallenberg. Och, ja. Här har vi... Eftersom jag har varit med i Jönssonligan så kanske det är så att du födde idén som jag nu praktiserar. Vi syns om en stund. Kör på nu till jag kommer då. Okej? Okay? De kallar mig globalist. Jo men visst, jag sätter kurs mot ditt land i all min list. Det är så vi har gjort i alla tider. Vår familj vinner alla viktiga strider. De kallar mig satanist. Ja men visst, jag kan konsten att vilseleda dig. Bara jag får skövla ditt land i fred utan att synas i något bredare led. Oh, vilket flyt, vilket race, vilket space. Jag tror jag blir kär i mitt eget face. Thank you.
Det har varit lite fel vers. Vi kör. Det var lite för tidigt där. Så här ska det vara. Man kallar mig humanitär, stillsam patriot. Det passar mig som i handsken, din idiot. Du röstar rött eller blått, tror du spelar någon roll? Det här är min spelplan, min alldeles egna boll. Jag bor på en fin adress, jag gör allt för att visa min upphöjda nobless. Allt hittills har varit en great success, tills någon jävel började ifrågasätta min excess. Amen, hej! Vilket flyt, vilket race, vilket space. Jag tror jag blir kär i mitt eget face. Men jag kan inte längre sova om nätterna. Lyssnat allt för min egen vinning. Det är jag som håller pistolen mot din tinning. Medierna, de har ingen chans. Jag har satt alla i kontrollerad trans. Men nu är jag rädd att sagan går mot sitt slut. Det är ingen som längre biter, varken hot eller mut. Mitt imperium faller sten för sten. Ljuset i taket tänds och jag står där ensam kvar på scen. Vilket flyt, vilket race, vilket space. Jag tror jag blir kär i mitt eget face. Men jag kan inte längre se mig själv i spegeln. Oh. Vilket flyt, vilket race, vilket space. Jag tror jag blir kär. Ja, det var den. Global list. Och för försvann ju iväg här då, som ni märker. Får vi se hur länge vi sitter om det. Passa på att köra en låt till här. Uffe önskade faktiskt en låt här tidigare idag, så jag tänkte skulle ta den, köra den. Den heter... Det var också en av de här tidiga låtarna jag skrev i det här veckans låtarprojekt. Vad skriver ni? Mer! Absolut, här kommer mer. Ska vi se, den här går där. Så ska det vara. Så. Den här heter... Upp på tå. Och det är väl en liten hyllning egentligen till alla oss människor som lever. Det finns någonting där inne i var och en som... För vissa så har det växt till liv. Och för vissa håller på att väckas till liv kanske. Den fantastiska kraften som gör oss till människor. Och med den kan vi uträtta stora saker. Har du kommit i rätt stämningen? Har du valt ett fint vin?
har sökt utan att se, men trott på någonting mer. Det är så mycket som skymmer sikten, men längst där inne i rummet känns allt igen. Medan skvalet från radion skramlar på, ser jag din längtan att komma upp och nå. Det finns något som alltid funnits där, alltid brunnit där, längst inne i dig. Du har betalat priset, men ändå inte gjort upp. Du fick betala mer än illasinnat kupp. Och när du väl synat bluffen under lupp, blev det för mycket som du gav upp. Men medan bilder från tvn blinkar på, ser jag hur du sträcker dig upp och börjar gå. Det finns något som alltid funnits där, alltid brunnit där, långt där inne i dig. När dominomikrona faller, går det fort. Nu står du och jag här inför något stort. Det som kan ses som det stora fall, kanske ett renande vattenfall. Medan skalet från världen skramlar på, ser jag hur du sträcker dig upp till tå. Det finns något som alltid funnits där, alltid brunnit där, långt där inne i dig. Medan vintern skiftar till vår, ser jag hur du sträcker dig upp och når. Det som alltid funnits där, alltid brunnit där, långt där inne i dig. Tillbaks här då. Där är han. Hur länge var jag borta? Är det flera timmar? Skulle jag säga flera år faktiskt. Den där låten, som var förra låten där. Den låten du spelade innan den här låten. Mm. Den här låten älskar jag. Det är till och med Annelies, tror jag, favorit där. Skulle inte förvåna mig om hon skriver någonting snart här. Titta här. Det är galet bra. Nu blir du än bättre. Väx oss tillsammans. Så säger hon den då? Väx oss tillsammans. Ja, fint. Väx det är jäkla fint. Tillsammans. Ja. Mm. Jo, men... jag tänkte fråga dig innan vi kör en låt till. Jag tycker att det är massor med låtar nu på slutet här. Bara mangla på en stund. Om du vill. Men jag tänkte fråga dig så här. När du sitter på en scen... Mm. Och jag kan gå till mig då... Förlåt, får jag ta en sekund bara? Absolut, du kan få... Kan växla om bilden där? Menar du, kan vi ta en tom bild bara? Det är så skönt att ha en tom bild. Det blir mer backstage. Jag gillar när det är backstage. Backstage. Jag gillar när det är backstage. Bloopers, det är det roligaste som finns i en film egentligen. Bloopers, ja. Ja, och det är det man gör... Jim Carrey bloopers, det är fantastiskt. Ja, alltså alla bloopers. Som till exempel, som du sa själv, man spelar fel på en scen. Det blir ju en blooper. Som alla bara får se just där och då, egentligen. Och utom någon som spelar in det på telefon sen och klipper ut bloopersen som att det är den enda grejen som finns runt den här gubben. Men, ja, men just det att man får ihop grejen på scenen. Jag kan bara gå till mig själv då snabbt, blicksnabbt. Och då ska jag ha en bild på mig själv också, sådär, mm. sådär, så man får stå för det själv då. Det känns som att du var på väg att ställa någon fråga där. Men ja, det är ju det faktiskt. Okay. Hur jag drar mig igenom en scen, mm. då är det så här... Jag har en sån här, precis som Micke Dubois. Ja.
Micke Dubois, det är en... eftersom jag levde upp med honom kan jag säga. Och mycket av hans grej, det var någon slags gemensam grej vi hade. Men han blev känd på det för att han gjorde mina grejer så bra. Han gjorde mina grejer bättre än någon som själv kunde göra dem. Så vi satt och spånade ihop många av hans grejer i början där. Men han var så fantastisk gubbe på scen. Men han lånade ju den här grejen av Tommy Cooper, va? Det här att han alltid en låda med på scenen. Full med prylar. Och här är min låda då med full med prylar. Som gör att när jag kör mina allvarliga prylar på scen. Så måste jag snacka mig till en vinst. Och då underlättar man har på sig en sån här. När man sitter på pallen och spelar. Man har på sig kulan och visar verkligen att det är illa. Och låten låter så mycket också. Sen kan man ha med sig... Det är bara för mycket, va? Och så har man med sig bara riktiga Elton John-briller och så. Och det är inte speciellt roligt, va? Men man sjunger en låt som har jätteallvarlig text. Jätteallvarlig text. Så klarar jag mig igenom att göra det utan att få publiken att hamna i det här läget. Och att det här var ju inget roligt. Du vet. Ja, okej, okay, jag fattar. Så att för att förklara en grej långt eller kort. Mm. Hemskt var ju långt. Vad slavar, det måste låtit mycket förr i tiden. Ja, alltså, hur kunde plantageägarna stå ut med det här rasslet från kedjorna? Mm. Förstår inte det. Men på scenen ibland när jag presenterar de absolut svåraste låtarna. Jag har en låt som heter Svek som handlar om Vietnam och napalm på barn och prylar. Va? Ja. Då har jag alltid på mig den här när jag presenterar det. Och då funkar det på ett helt annat sätt. Och folk tar åt sig det på ett väldigt skumt sätt. Det är ungefär som att slå dem på ena kinden och gråta mot den andra kinden. Men det är mitt sätt. Då kommer frågan till dig nu. Hur gör du för att hålla ihop det här på scenen så att du känner att du går hem glad och att publiken går hem glada på sitt sätt? Alltså inte glad så, men ändå... Mm, jag fattar. Ja, och inte tycker att de har slängt en kväll åt helskrutta, om man säger så då. Ja, alltså där är jag nog... Jag är inte lika mycket showkille som du är kanske. Jag är nog, det är min svaga länk. Jag är mer, jag älskar att skriva låtar och sjunga låtar. Och jag går nog in liksom i min känsla. Och sen får det bära eller brista. Och ibland funkar det ganska bra. Ibland i miljöer där kanske folk tänker sig att det ska vara mera... liksom underhållning sådär, då kanske inte funkar jättebra. För det krävs en del, tror jag. Mina låtar och texter kräver liksom att man lyssnar. Mm. Men då visst, då kan jag ju tänka så här, men jag kör på, sen kanske jag behöver in någon låt som folk känner igen, någon sån här känd låt. Det är typ så. Jag tänker inte så mycket på det faktiskt, jag kör. Men vad gör du om du kommer hem en kväll då? Och du tycker att det fäster inte, även om jag tror att det fäster i stort sett överallt. Men för jag lämnar inte att det inte fäster, va? Jag blir alltid så här, du vet, att tvåa, det är första förlorare, va? Mm. Och där vill jag inte vara, va? Då går jag hellre hem. Ja, just det. Men klarar du av liksom, för jag klarar inte av, jag blir så här sönderstressad när jag kommer hem och känner att jag fick inte ihop det här. Hur fixar du sånt? Ja, förut så gjorde jag inte det, kan jag säga. Då blev jag bara... kunde nog tycka att det var jobbigt. Jag låg och funderade på det. Mörker. Halva natten liksom. Jag vet inte. Alltså det är den här... vi återkommer till den här låten hela tiden. Första låten jag spelade, Hymn. Mm. Det är som att det var någon... Den säger... Den har väldigt mycket i sig. Det är just det här att... Fan, jag kan ju bara göra det jag gör. Mm. Och jag gör ju det. Och det är inte... liksom, antingen så gillar man det eller så... Det kanske inte ens handlar om att gilla. Det handlar om att, alltså, alla människor är ju... Allt är ju dynamiskt. Alla är i ständig utveckling. Och ibland så vill man ha lite mer party. Ibland vill man sitta och lyssna. Det är inte för alla liksom... Alla orkar inte det. Inte där. Det enda jag kan göra... Det jag däremot brukar göra, det är att försöka hitta dynamik i konserten. Så att man liksom inte kör de allra deppigaste på en rad liksom. Mm. Man kanske väger in några sådär. För jag som dansbanden, två snabba och en lugn. Ja, just det. Men alltså jag hade sjukt... Jag kan säga en sak som jag tycker är svårt, det är att skriva låtlistor. Mm. Fortfarande har jag jätteproblem med det.
Hur man ska hitta dynamik i låtlistor, det är nästan mitt värsta. Alltså. Mm. Jag kan ha jätteångest för det. Och sen blir det aldrig som man har tänkt sen då. För att då känner man av publiken och så blir det... Nej, vad fan, jag kan inte ta den här låten nu. Då kommer de ju dö. Nej, jag tar den här. Och sen så blir det liksom kaos. Mm. Men det är nog kanske räddningen många gånger för mig. Att jag har svårt att hålla mig till någon plan. Mm. Det bara blir vad det blir. Ett tips från coachen. Mm. Det är helt hemskt. Jag tycker du är så jävla bra. Så det är svårt för mig att ge dig tips. Men från, om jag nu vore en coach. Om jag vore din betalda psykolog. Då hade jag sagt så här. Skit i låtlistan. Ja. Det gör jag. Jag har ingen låtlista. Jag lägger upp, jag väljer ut ungefär hur många låtar man ska spela den kvällen. Så tar jag ungefär dubbelt så många. Och så lägger jag dem i ABC-ordning så jag hittar dem också snabbt. Va? Och sen tar jag det som passar in. För att det där som du pratar om, det har jag drabbats av förut när jag hade låtlistor. Att nej, nu kommer den här låten. Den sitter ju helt fel liksom. Det är rätt som det. Jag menar, det är som ett samtal man pratar med någon. Så pratar någon om vad som helst, gummianka. Och då tänker man, då kan jag spela min lilla gummianka där va. Men helt plötsligt börjar någon prata om att min pappa dog idag. Mm. Då passar det inte så bra att man kör min lilla gummianka precis efteråt va. Så att det är så skönt ibland att ha den där friheten. Och jag tycker du ska ha den friheten. Det är därför jag sa förut så här. Ja, jag gillar det. Ja, ta den låten du tänker på nu. Och då direkt så sa du, jag ska kolla här vilken ni hade planerat. Ja, nej, skit i det. Nej. Bara kör den. Och nu säger jag likadant en gång till. Spela en låt till nu. Vad skulle du tänka på att köra för låt då? För du är folk vill höra dig lira låtarna, så det är stenhårt. Då kör jag den här. Jag vet inte, det bara kom, eller? Mm. Ja, härligt. Det här är viktigt för mig, den här låten. Det handlar om våra barn. Ja, här kom Annelies lilla grej också. Bästa av alla bästa. Det var upp på tå, tror jag. Det är en fråga här, Tony. Aha. Är det den? Vad ska vara det? Kan du läsa? Fråga Magnus. Vilket band eller musiker är dina brinnande människor som gör att du gör just idag? Alltså, vilka har influerat dig, kan man säga. Det är många. Det började med blues för mig. Det började med Chuck Berry faktiskt och Ray Charles och sånt där. Jag uppväxt med mycket sånt där. Jimi Hendrix, Led Zeppelin och hela den 70-talsådran, 60-70-tal, mycket 60-tal faktiskt. Jag älskade det där. Det var någonting i hur de liksom, alltså det är så jävla direkt, så rakt, det är så rått. Man bara gjorde det. Ja. Och sen mina stora husgudar som jag hade. Neil Young upptäckte jag ganska tidigt. Älskar Neil Young. Mycket han har gjort. Bob Dylan, samma sak. Tom Petty har varit en sån här stor idol. Eller idol heter det, ska jag inte säga. Förebild. David Bowie också en sån där. I Sverige så var det Cornelis, Fred Åkerström. Carl Gerhard faktiskt, enorm textförfattare, fruktansvärt bra. Mm. Han hade koll på läget, kan man säga. Såklart, den traditionen, sen har det funnits andra låtskrivare som jag gillar väldigt mycket. Jag tyckte mycket om Olle Ljungström faktiskt, tyckte jag var en fantastisk textförfattare. Men det är så många, jag har glömt... Jag har sagt några stycken, men ni fattar ungefär. Beatles såklart, men det är mer än... Vem fan gillar inte Beatles på något sätt? Alltså det... Jag har ett par polare som gillar Stones. Och Stones säger, ja, och säger, jag också. Och säger att de inte gillar Beatles. Men de brukar jag säga så här... De gillar nog inte musik, utan det är ungefär som... Jag brukar jämföra med de som gillar fotboll, va? Det finns de som gillar AIK. Det finns de som gillar Djurgården. Men det finns också de som gillar fotboll. Och jag tycker om de som gillar fotboll. Det är därför jag håller på med sakfrågor. Jag gillar inte höger, vänster. Jag gillar sakfrågorna. Oavsett om de kommer. Färger på tröjor är inget för mig heller. Nej, bra. Jag kan göra dig svartvit om du vill. Ja, det har varit något annat där. Fast jag tycker inte du är svartvit. Jag tycker du är med det här. Detta är du. Ska jag köra den här låten då? Den heter Du är inte född till att följa. Det, jag kan bara dra snabbt då, lite... historik här. Det var en kompis till mig som också har en sån här fin YouTube-kanal. Två tjejer som har den. De heter Frans och Stål. Och då tyckte de att
kan du inte skriva någonting om barnen? Hur vi behandlar barnen och vad som sker, alltså i det här kontrollsamhället som vi har levt i. Skolan. Och jag var ju själv en sån här, jag avskydde skolan alltså. Då är det två. Jag hade jättesvårt att anpassa mig där. Rummet var för litet helt enkelt, som jag skriver i den här låten. Och det finns så många barn som idag som jag ser. Lyckligtvis går min dotter i en skola som jag tycker är väldigt bra. En Waldorfskola som jag har valt. Där det finns lite andra värden. Och ta fram individen på ett helt annat sätt. Men jag tycker åt helvete hur vi... Alltså det är bara en spegling av hur samhället ser ut. Hur vi behandlar våra barn, eller hur? Mm, så är det ju. Och så jag skrev den här låten. Och titeln, Du är inte född till att följa. Den kommer, den snodde jag från Easy Rider. Filmen, ni vet. Då finns det ju en grupp som var också en fantastisk grupp som jag lyssnar mycket på. The Byrds, apropå 60-talet. Det var ju en grymt bra grupp alltså. De hade en låt där som heter Not Born to Follow. Så tänkte jag, du är inte född till att följa. Drömmer om ett sommarlov. Tänk hur tidigt mönstret fångar in dina barndomsår. En hård värld där allt lätt blir till svek. Livet som skulle vara en lek. Nog är vi alla fångna i ett effektivt system där inget får krångla, inget får vara ett problem. Rummet känns för litet, konturen av en slav. Du blir instängd och svag. Du ska tänka rätt och inte fritt, annars gör du fel. En värdig grundsvärdering, en världsbild så skev. Du ser allt så klart i bilder, men inga ord för att bli förstådd. Så du står där ledsen och förrådd. Hjärntvätt försvagar ditt försvar. Flor och andra gifter, ett eko från ett unket ideal. Dina tvivel på dig själv försöker du att dölja, men du är inte född till att följa. Bara spelet, sen kan du välja yrkesliv. Men efter år på institutioner, vad finns det då kvar av liv? Så du ställer dig upp och säger, jag köper inte det ni säljer, och jag är inte född till att följa heller. Jag är inte född till att följa heller. Det finns ett land du ofta reser till, som Olle A sjöng så fint om. Där en sten kan bli till en fjäril, ett löv till en vacker sång. Låt våra barn få vara barn, låt leken åter få bölja. Du är inte född till att följa.
Du är inte född till att följa. Du är inte född till att följa. Du är inte född till att följa. Ja, varenda låt du gör ju en hit alltså. Jag tycker det är en hit, verkligen. Verkligen, verkligen. Man kollar Tony Carlsons grej här liksom. Någon gång tar det hus i helvete, men under tiden vill jag njuta av just denna låten med flera. Ja, vad härligt. Alltså, det är det jag gillar, det här har lite grann av Working Class Hero över sig liksom. Ja, jag förstår vad du menar. Mm. Man sätter sig ner på stubben och säger, jag är inte född för att följa. Nej, punkt slut. A working class hero is something to be. If you want to be a hero, just follow me. Amen. Så att, nej, fy fasen. Ja, den var så, den här var bara, det var dish, jag tror det tog en halvtimme från det här. Det var bara smack, sa det bara. Och jag utgick mycket från vad jag har känt. Och vad jag ser i omgivningen liksom. Så att, ja. Här har du några, Eva Karlsson, hon diggar dig. Underbart. Charlotte Hell, tack. Hon gillar dig. Eva Andersson, din kompis från Öland. Ja. Hon gillar mig. Nej, jag gillar mig. Vad fel precis det blev. Jag tänkte upp för bra. Ja, för det måste vara den låten kanske då. Mm. Håkan Karlsson gillar dig hårt alltså. Jag är på. Det är bra, Håkan. Och det är så här, det är som John Lennon va. Gillade jag John Lennon? Jag kände ju inte honom. Nej, jag gillade det han förmedlade. Men det där är intressant. Det där ska jag bara haka på innan jag glömmer det. Alltså, jag gör det. Känna någon. Man kan ju känna någon som en, ska vi säga, som en energi, som att man kan känna igen sig som en själsfrände eller vad man ska säga, utan att man har träffat en människa. Så där har jag känt med många. Det är därför jag gillar att Neil Young i alla fall gjorde. Sen vet jag inte, var inte så jävla förtjust i hans. Som alla andra blir de så jädra pengastinna. Alltså, ja. De gör ju vad som helst för pengarna till slut. Och då faller ju hela den här ideologin som de en gång stod och sjöng om. Ja. Lätt hänt. Pengar är mäktigt. Ja, men i alla fall så att jag kunde känna någon form av så här. Fan, det känns som att man är släkt med personen på något sätt. Så jag fattar vad jag menar. Det känns så när jag träffar dig faktiskt. Om vi är släkt. Ja, nej, men Vi har sänt länge nu. Hur länge har vi sänt? 1:28. Hur länge brukar du hålla på? Ja, 2 timmar brukar man säga. Kan man ju lätt köra. Nu har vi kört 2 timmar och 9 minuter. Vi kan ju fråga om de som är med här. För vi får ju massor med folk som ser sen. Mina sändningar brukar vara så. Några tittar live och sen helt plötsligt så rasar in sen. De vet att jag lägger upp det på YouTube till exempel, va? Så nu kör vi bara på Facebook, va? Men den stora massan får vi ut på YouTube sen, för det kan ju liksom alla gå in på. Ja, det här är Facebook alltså. Ja, Facebook på 2 ställen. Va? Men sen när jag lägger ut det du senare ikväll, va? Då hamnar det på YouTube och då ramlar in lite folk. Nej, men det här blir ju skitbra det här. Jag tycker det är så kul att höra någon som man tycker 3 timmar, säger Håkan. Ja, för mig. Alltså, jag har kört en sändning, lyssna nu, 8 timmar. Jag pratade 8 timmar i rad. Och när jag kände när vi slutade den sändningen, då tänkte jag så här, fan, så måste vi sluta redan. Så nu utmanar jag Cornelia. Jag tycker vi kan köra en 24 timmars du och jag, sa lite uppkäftigt så. Och hon hängde på. Ni ska göra det alltså? Ja, vi ska göra det. Det var kul. Ja, 24 timmar ska vi sitta och tjata om saker som hon tror på. Sådana saker som jag tror på. Sådana som jag inte tror på, som hon säger. Och tvärtom. Så vi ska sitta och dribbla på ett skönt och kärleksfullt sätt, va? Så att jag gillar såna här nära grejer. Som när du sitter och pratar om dina låtar nu. Du är så skönt engagerad. Och det sprider sig. Håkan säger 3 timmar. Eva Andersson skriver, Andersdett va? Hon skriver så här, mer nu, inte sen. 3 timmar, det är ju nästan Lundell-klass här. Alltså. Ja, 3-4 timmars konsert. Lätt, lätt. Och här, kolla här då, Anders Westerlund där. Kom in sent så kör på bara. Eva Andersson skriver så här, Uffe, du är suverän. Cornelia och du 24 timmar. Ja, ja, det vi ska göra. Hon har sagt, ska jag dra någon låt till då? Eller vad tycker ja, det, absolut. Så... Vad tänk, då vill jag bara snacka med dig, Uffe. Någon så här
Du behöver inte säga någon låt då. Säg något... Ämne. Ämne eller känsloläge. Eller ja, framtiden. Framtiden. Finns det något då? Mm, absolut. Det är klart det finns. Här, vi kan ta den här faktiskt. Den är ju väldigt positiv. Ja. Det vill vi väl ha också, va? Absolut. Vi sa framtiden. Då kom de här grejerna upp. Ser du här? Framtiden. Tre diamanter, va? Tror jag det är. Det kan bli så. Det här var den senaste, inte den senaste låten jag gjorde, det var det inte. Men den här finns även ute som på, vad heter det, på Spotify. Det släppte jag där. Och det roliga med den här är att faktiskt till och med drakarnas näste, får man säga så? Ja, får säga vad man vill. Sveriges Radio tog upp den här lite grann och har spelat några gånger. Och det är ju lite kul. Men det är klart att det här är ju inte en sån där låt som... Den är förpackad på ett snyggt sätt då. Mm. Men det handlar om att vi... Det är så lätt, det var det här vi var inne på förut. Att det är så lätt att se att allt går åt pipan. Men det är faktiskt här, det är nu vi lever. Och det är nu det gäller att leva ordentligt. Ja. Ja. Och det kommer bli bra det här, tror jag. Man får aldrig glömma nuet, va? John Lennon sa ju det, du vet vad han sa. Mm. Life. Han sa ganska mycket. Life is what happens when you're... Yeah. Busy doing... Making other things. Plans. Han sa mycket bra saker. Den är en av de bästa. Men här är Tony Karlsson som sa någonting om dig. Jag kom in sent. Men Magnus Bergman, fan vad du startar i alla fall min hjärna. Ännu en gång, stort tack. Ja, vad kul att höra. Tack. Så du startat hans hjärna, du kan inte han sova på en vecka. Nej, det kommer jag att göra. Nej. På grund av det. Du tar hans sömn. Ja, ja. Ja, men jag drar den här. Ja, gör det. Absolut. Den har jag faktiskt aldrig spelat så här på akustisk gitarr. Nej. Så det blir spännande. Spela på banjo i vanliga fall. Tåget stannar vid en ödesstation. Dina tankar dansar en utopisk vision. Du hör en röst som kallar från en annan plats. Den växer och gror. Du spänner bågen och tar sats. Det är nu du ska leva. Det är nu du kan nå. Det är nu du ska leva i det nya vi sår. Det är nu du ska leva. Även när vinden blåser hårt. Du drömmer en öken, du vrider dig av törst. Du ser en ändlös ocean, en blänkande tröst. Något som förför bortom horisontens varma ljus. Du lämnar allt som varit utan dunkelt dimhöljt rus. Det är nu du ska leva. Det är nu du kan nå. Det är nu du ska leva i det nya vi sår. Det är nu du ska leva. Även när vinden blåser hårt. Det är nu du ska leva. Det är nu du kan nå. Det är nu du ska leva i det nya vi sår. Det är nu du ska leva.
Även när vinden blåser hårt. Ja, det där var ju bra. Återigen, en applåd. Jag tror att min mikrofon av i gitarren. Hör nej, gitarren. Ja, absolut. Hur mycket som helst. Ja, var bra. Hur mycket som helst. Däremot petar jag bort en liten effekt. Den här mixen är unikt bra, va? På ett modernt sätt. Och då menar jag att alla grejer finns. DS-er, kompressor, noise gate, alltihop. Och i början på sändningarna så hade jag allting på. För när man sitter och pratar, det låter som amerikansk. Well, we're here in New York City and we're... Ja, du vet allt det där. Men nu tog jag bort DS-en på dig. Aha. Och då slutade du pumpa lite grann. Jag kände att det pumpade lite grann ljudet så här, du vet. Ja. Så nu är den borta, kompressorn är borta och, så här, och nu låter det svinbra. Precis just nu låter det jättebra. Ja, det var lite klarare ljud tror jag. Helt plötsligt blev det lite klarare, ja. Det fanns ingen begränsning. DS-en är ju lite en censur, va? Ja, den är ju det. Den tar ju bort lite topp. Och det är kompressorn också, liksom. Den gör att alla dåliga blir ganska okej. Okay, och de som är lite jättebra, de blir inte riktigt så bra. Allting blir lite utjämnat, lite som att käkas det solid, liksom, för mycket. Jaha, men den där är skitbra. Den här låten gillar jag också. Och det, just när du spelar, då fastnar man i någon slags transläge, liksom, en transportsträcka. För nu sitter vi och snackar och bollar grejer och sådär. Det är ju toppen, det gillar jag. Men just när du lirar låtarna så här, då blir det som att det blir semester en stund. Alltså, då menar jag inte att man... För dig då? Nej. Men alltså, man hamnar i... Jag ska fråga vad folk tycker här. Kan ni berätta vad ni känner fort som fasen genom bara skriva 3, 4, 5, 6 ord? Vad känner ni när ni hör det här, liksom, Magnus lirar de här låtarna? Jag får semester. Allt elände försvinner på något sätt. Så känner jag. Alltså, även om du sjunger någonting som är en jävla skit i vissa lägen, va, så känner jag ändå att, vad stark jag känner mig. Det här känns bra. Känner mig stark. Här Maria skriver Appelqvist i en hand bara. Ja, okej. Mm. Och så länge du inte ger ett finger så är jag nöjd i alla fall. Det är sällan man får sådana fingrar, tycker jag, när man är ute och lirar viktiga grejer. Jag har fått det en gång faktiskt. Ja, det också. Men det ska jag inte berätta om. Det kan nästan... Nej, det vill jag inte. Jag är skönt glad, skriver Tony. Ja. Musik för själen, härligt. Mm, fri. Ja. Här kommer fantastiskt, vilka farande. Ord. Ja, så känner jag också. Att för mig, som jag menar, det med semester jag sa, du menar inte att jag är på semester direkt, men jag sa det, det kändes bra. Det lät bra. Man slipper, man är inte med just... Man är här och nu, kan man säga. Man är här och nu. För när vi pratar nu så är man ju tillbaka i tankarna förr och lite grann framåt och lite grann nu. Va? Men just när du lirar, då är man bara här och nu. Alltså. Och vet du vad? Jag har gjort en låt som heter Här och nu på grund av det. Det är bra. Den har ingen text. Har bara en refräng en gång. Ja, känner lika om det han säger hon här. Om det han sjunger får bra känslor. Här, Håkan Karlsson. Hjärtat slår som fan. Hur slår hjärtat då? Vet du det? Det slår som fan. Ja, då slår det... Som fan, helt enkelt. Som fan, helt enkelt, ja. Men det är det. Ja, det slår vi ganska snabbt, kanske. Eller ja. Slår det varmt? Är det inte det som är hjärtattack? När det börjar slå ut bara helvete? Det är inte bra. Är det en annan grej? När det slår av den ordet, mycket svordomar blir det ju, men man måste ju poängtera hur. Kolla här, Maria Appelqvist, din kompis här. Superbra, säger hon. Första gången... Underbart att höra, tack ska ni ha. Först gav hon 3 tummar, tror jag, och nu blir det 4 tummar. Du ser, det bara växer. Och här då, Eva Andersson igen här. Dansar i rummet. Bra. Ja. Det är hon som dansar i rummet, ja. Om du undrar vem det är som dansar i rummet nu, så är det hon, alltså. Man brukar prata om elefanten i rummet, men det är ju något annat. Det dansar i rummet, det är ju faktiskt bättre. Det är mycket bättre. Känner lika om det han sjunger, får bra känslor, säger Marie-Louise Ejevad. Ja, det är bra. Här kommer, tack för jättefin musik och sång, Magnus. Titta här då. Det här känns fint, skönt att få vara med om.
Det är skönt, va? Ja, underbart. Det är bra. Känns fint. Ja, då känns det efteråt, när vi är färdiga med det här idag, då känns det faktiskt som att man inte har slängt de här timmarna i sjön liksom. Det kunde jag känna när jag jobbade på Nordchoklad en gång i tiden. Jag bara körde fram choklad till tjejerna. De bröt ihop liksom, en minst om dagen bröt ihop i tårar bakom maskinerna där de satt med sina gummihandskar och sorterade in chokladbitar i papperslådor. Aha. Då kändes det när man kom hem ibland så att det var en dag som jag förlorade i livet. Igen. Och sen slutade jag där. Nej. Det är viktigt att man gör saker som man trivs med, tycker jag, för då är det värt att leva. Här har musiken värmer upp mitt kalla rum, säger Anders Westerlund. Oj, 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 vad härligt. Det är lite magi då, va? Ja, det är det. Att du värmer upp hans kalla rum. Då är det jag som dansar. Härligt. Mm. Han kallas ju för Lillen Håkan Karlsson, så jag lovar det. Då får du dansa med fötterna en bit från hans, för trampar han dig på foten så blir det tungt. Håkan Karlsson är en stor människa på två sätt. Både i själen och i kroppen. Det är rätt ballt faktiskt. Nu ska vi se här. Om du tänker så här nu, tänk tvärtom. Det är också rätt kul. Vilken en låt som du absolut inte skulle tycka skulle vilja spela ikväll alls. Den låten som du känner, nej. Inte den låten. Säg en låt, du behöver inte spela den sen, men säg en låt, va? Den ska du inte spela. Ja, det är de här som jag liksom, det går ju rätt fort när jag spelar in de här låtarna, veckans låt. Och vissa, ja, tar jag ju mig igenom hjälpligt och spelar in dem, och sen har jag liksom inte hunnit lära mig dem riktigt. Nej. Så det finns ganska många här. Jag sitter och tittar på alla låtar och så bara, hur fasen gick den där, va? Uh-huh. Det finns flera stycken. Men nu sitter jag och tittar på en här som jag egentligen gillar ganska mycket. Och det heter Samma gamla modus operandi. Mm. För det finns ju alltså en grej mitt emellan de här. Den du tänker först på, vilken du vill lira, och sen den som du känner, den skulle jag inte vilja lira. Mm. Då finns det en mellanväg. En låt som du inte gillade när du gjorde den, men den växte till sig, och helt plötsligt tycker jag att det där är nästan en av de bättre jag gjort. Det där var bra, det där var jädrigt bra. Mm, tack så sagt av dig faktiskt. Tack, sa någonting bra. Då borde jag få en bild för det. Kolla, nu får du en bild på mig där. Fotografera den här bilden då. Kom ihåg den när du kommer hem sen. Jag tror vi kanske kan runda av med någon sån låt. Vad säger du om det? Ja, runda av är ganska bra. Kanske eventuellt. Vi får se vad de säger, vad du säger. Du kanske lite, ska... lite sådär att man börjar bli lite seg. Trött i skallen. Vi ska se. Mm. Men det där var en rolig idé. Om jag ändå någonting... Vänta, ska vi se. Kolla det här lite snabbt. Som jag tänkte så här, det där var ju inget bra den där låten. Det finns några sådana. Som jag tänkte när jag gjorde dem så var det bara utfyllnad. Mm-hmm. Sen gäller det att jag ska kunna spela den också, att jag kommer ihåg den. Eva Andersson skriver så här. Vilken kväll. Jag garvar ihjäl mig. Har du jobbat på Nordchoklad för också? Ja, det har jag gjort. Var du inte jobbat? Ja, det är faktiskt väldigt många ställen jag inte har jobbat. Jag har jobbat så väldigt få ställen. Alltså, jag är faktiskt sant. Jag har ju fått ett fantastiskt liv på grund av att jag aldrig varit anställd i stort sett. Så är det. Den här kanske är en sån låt. Mm-hmm. Som jag tyckte blev ganska bra ändå. Men den var... När jag skrev den så tänkte jag att... Då kallade jag det för veckans bonuslåt. Mm. För jag var så rastlös. Jag hade gjort den låt. Och sen kom den här. Och sen, ja, men då blir det veckans bonuslåt. Mm. Och då är det alltså utan kompressor. Utan DS-er. Men med Apex. För den som är intresserad. Är många intresserade av det? Jag är det. Också. Nu blir jag så glad över att... Förr i tiden så hade man ju inte kompressor på det sättet som man gör idag. Nej, nej. Man hade inga monitorer ens en gång förr i tiden. Precis. Man gjorde sjöngen då liksom. Vi testar den här då. Ja, så jag är beredd här med allting. Den heter Vägskäl i alla fall. Ja. Jag önskar vi kunde vandra tillsammans med varandra. Inga stenar som ska kastas, ingen längre som ska klandras. Men det är först när smärtan slutat verka, när vi istället kan bli stärkta. Kanske står vi vid en korsande väg. Ett vägskäl, en själsväg. Åt vilket håll ska du gå?
Ett vägskäl, din själs väg. Men håll hårt i lyktan så du skiner där du går. Våra styrkor blir en tillgång, ditt ljus en vacker sång. Inga rädslor blir till hat, men väntan känns så lång. Ibland så i vinnerligt lång hör du fåglarnas sång. Jag tror vi alla har vandrat den vägen någon gång. Ett vägskäl, en själsväg. Åt vilket håll ska du gå? Ett vägskäl, din själsväg. Men håll hårt i lyktan så det lyser där du går. På botten där längst ner i ditt innersta väsen. Hur känns det nu när du ser det du aldrig velat se? Du kanske bönar och ber när du allt du trott på faller platt. När två vägar möts i känslomässig kaos. Ett vägskäl, en själsväg. Åt vilket håll ska du gå? Ett vägskäl, din själsväg. Men håll hårt i lyktan, det kanske är det enda ljus du får. Att vända en atlantångare, att fånga drömmen i en drömfångare, är svårt att riktigt greppa, eller hur? Men du står där på däcket och kramar hårt om räcket. Havet ligger blankt och du anar en ny kontur. Ett vägskäl, en själsväg. Åt vilket håll kan du gå? Ett vägskäl, din själsväg. Men håll hårt i lyktan och sprid ljuset så gott du förmår. Kanon. Kanon. Det är här man vill höra applåder. Ja, men det är ju det egentligen. Ja, det är det enda som är med det här forumet i fantastiskt många sätt. Men det är den där direktheten, absolut. Ah! Ja, det kändes mer levande nu på något sätt. Eller inte. Det fick du till. Eller bara väldigt tillgjort. Det är någonting man klarar sig på i väldigt många diskussioner, vet jag. Det att man säger, jag tycker det och det. Och så märker man hur folk kan, sådär. Och så säger man, eller inte. Då lämnar man liksom ett stort frågetecken. Det gillar jag, frågetecken. Det är det som ger svaren. Har man inget frågetecken så har man inget svar. Eller finns ingen anledning att ge ett svar. Om inte någon frågar egentligen. Nej. Om man inte skiter i frågorna och bara står och ger svar hela tiden. Men då blir det så konstigt, tycker jag. Då ska man följa hela tiden, och det gillar inte jag så jättemycket. Följa egen magkänsla tycker jag är bäst. En egen magkänsla. Den där tavlan som du har bakom gitarren nu då? Vilken av dem? Vad står det där? Den? Nej, den där bredvid bebisen. Ja. Intressera dig för din framtid. Du kommer att tillbringa resten av ditt liv där. Visst är det så? Så är det ju. Ja. Fast det stämmer ju inte heller. Jag gillar nu så det här andra där. Det bästa sättet att förutsäga framtiden är att skapa den. Då sa du, men ja, det är mest så. Men det finns ju grejer som kanske inte riktigt helt är med där. Och det är så kul där också, för att intressera dig för din framtid. Du kommer att tillbringa resten av ditt liv där. Mm. Ja, men då blir det lite Lennon där också, om man gör det för mycket, va? Jag har ju polare som börjar snacka om pension redan när de var 25 bast. Ja, okej. Okay. Och nu är de ju pensionerade. Och då brukar jag säga så här, har du levt livet ordentligt nu då? För nu fick du en pension på 9 500 ändå, trots allt. Ja. En del får ju ännu mer och sådär, men pengar som sagt. Men då är vi där igen. Vad är... Ja.
Livet är väl egentligen... Vad är livet egentligen? För mig är livet, det är först och främst minnena på det som har varit. Det är häftigt tycker jag. Att minnas att jag stod min hand upp. Ungefär som när jag sa till Elsa Widding i riksdagen då häromdagen att tack Elsa Widding för allt du har gjort för oss. Då var det värt att bli utsläpad av vakterna faktiskt. Det var helt coolt. Och det lever jag ju på. Det här kommer jag leva på. Ganska länge. Till nästa gång. Som jag gör det. För det kommer ske snart igen tror jag. Jag fick blodad tand, du vet. Mm. Men sen, livet känner jag är det som har varit. Det minnena. Men sen drömmarna om vad som det kan bli framåt. Och så att man aldrig ska missa att det som händer just här och just nu. Som när vi sitter här just nu. Det kommer inte hända igen. När du åker hem sen kommer du tänka... Ja, det var ju kul. Vad mysigt det var idag. Vad härligt det var att få sitta här. Och bra ljud och bra bild och prata och göra folk glada och sådär va. Så, men ibland så missar man just nuet för man sitter hela tiden och tänker på imorgon. Eller, eller mår dåligt över att man gjorde någonting igår. Ja. Det är det han gjort. Skit i det är gjort. Glöm det nu. Sådär. Det är sådär. Det där är över nu. Mm. Jag säger Tony, det bästa är att alla kan se detta Magnus. Livet är att mina barn kan se dig om 10 år. Ja, det är fantastiskt att tänka så. En dag kanske. En dag, vi säger att du skulle slå igenom här i Sverige så du blir lika känd som Carl Anton. Carl Anton. Fan är Carl Anton. Du ser, du har redan glömt. Carl Anton var skitstor när jag var liten. Man sa Carl Anton, myggbett och plankton tror jag. Aha, okay. Fast det var inte han som gjorde den. Men, så, ja, men det är ju så... Beatles, det är ju många kids idag som är födda idag. De som föddes idag, de vet inte vilka Beatles var. Men det finns de som är födda för 10, 15, 20 år sedan. Mm. Som inte har en aning om vem John Lennon var. Nej, men så är det. Så hur mycket man än slår igenom så ramlar man bort från kulramen till slut ändå. Ja, sen är det en grej som jag tycker är som har hänt med musik. Alltså, det är ju det här att slå igenom, alltså, eller det är inte bara musik, hela populärkulturen. Alltså jag brukar tänka, det var också en grej som fick mig att börja göra de här veckans låtar. Hur började det här med traditionen, musik och teater? Det var ju liksom kringresande sällskap som åkte runt och informerade om vad som hände. Då fanns ju inte internet och sånt där, alltså 1500-talet eller längre tillbaka. Det var ju... Ja, men kolla här. Det här hände här nu. Nu har kungen sagt det här. Eller nu ska de hitta på de här dumheterna. Och så gjorde man något lustspel. Eller så skrev man någon visa om det där. Det var ju hela grejen. Mm. Och så i bästa fall var det någon som gav en liten slant. Eller så fick man ett uppehälle för natten. Och mat i magen. Och lite... En trevlig kväll i bästa fall. Mm. Eller så blir man utsläppad. Mm. Ja, så är det ju. Det har ju alltid varit så. Men det tänker jag, det där är ju någon sorts... Det där är ju ursprunget till att man uttrycker sig. Och sen det här andra som vi har levt i nu i 100 år. Det här populärgrejen liksom. Att man ska... Det ska finnas idoler och sånt där. Det är ju jävligt larvigt egentligen, är det inte det? Att slå igenom. Det är musiken som är text, det är budskapen som är viktiga. Så är det. Men det här med slå igenom, det är så, tycker jag, så ballt för att eller oviktigt, eller viktigt i vissa lägen, om man tänker på förr i tiden, va? Det här gycklare. Musikanter var gycklare. Man gick under det skråt en gång i tiden. Mm. Alltså, du spelar musik. Är du gycklare? Nej, musiker. Håll käften, du är gycklare. Nej, men att slå igenom på den tiden måste ju varit det att kungen visar tummen uppåt, va? För då fick man ju leva en dag till. Och för tummen ner så slog det inte igenom riktigt. Och då åkte man ju bara ut med badvattnet liksom. Och sen, varför jag tycker att slå igenom, och då menar jag med hänvisning till dig eftersom du är här nu. Mm. Jag väntar ju fortfarande på att slå igenom. Jag sitter ju fortfarande och meckar sladdar för att bygga ihop min bästa turnéanläggning, fast jag aldrig kommer göra världsturné. Men att slå igenom, det gjorde du tycker jag, det gjorde du när du satt igång och gör de här låtarna, en låt per vecka. Och det är inte för att du producerar mycket eller så, men det bara kändes som att där har vi en kille som är hel, där har vi en artist, va? För mig är en artist någon snubbe som har slagit igenom mentalt i sin egen skalle liksom. Ja, men... det är en karriär när man har kommit hit alltså. För jag menar, hur bra man än blir, alltså utåt sett, alla bara älskar dig. Men du själv är inte riktigt nöjd med det du gör. Då har du fan inte slagit igenom. Nej, så är det ju. Alltså, det är ju många som syns kanske i etan som inte är så grundade i det de gör. Och så är det.
Så är det ju. Så är det, det är ju som, det är ju därför var någon som sa, jag vet inte vem, alltså en riktigt stor artist, det handlar ju om att upptäcka sig själv egentligen, och sen resten sköter sig självt. Mm. Jag tror det var faktiskt, vad heter han, Uffe Lundells manager, eller vad heter han, Kjell Andersson, sa det, att hans producent, att det är liksom, har man liksom uppfattat själv att man har kraften, då sköter sig resten själv. Mm. Men det är ju, sen är det det här, idag är den så, det är så stor, världen är så stor på något sätt idag, det är så mycket. Och man ser hur stor världen är. Alltså världen har egentligen krympt. Nej, men så är det, exakt så. Men ändå ser man hur stor den är nu. Och det är så mycket som slåss, det är så mycket för att få plats i den här eten. Mm. Och det är väl det som, jag har alltid varit helt ointresserad av det. Liksom. Jag vill göra min grej. Och sen, men sen finns det ju de som är extremt duktiga och tycker det är väldigt kul att hålla på med marknadsföring till exempel. Mm. Och då kan det ju vara så att man kanske lägger mer tid på det än att skriva låtar eller vad man nu gör. Och då kan det ju bli kanske lite problematiskt då, om man ska säga slå igenom. Mm. Ja, då har man ju ingen substans. Är du med? Nej, absolut. Eller sa nej nu, sa det. Ja, det sa jag fan. Men jag menar inte det. Jag menar det. Mm. Helt rätt. Ja, men vi säger så här. Skulle du, nu har vi spelat låt som du tycker det är det första du kan tänka på. Och sen skulle vi spela eventuellt en låt som det sista du skulle kunna tänka på att spela. Men sen kom vi fram till att spela någon låt som du, när du gjorde den var inte speciellt nöjd. Och sen nu så tycker jag fan, den där var nog bra. Mm. Om du skulle säga så här, man spelar två låtar till. Orkar du det? Fixar du det? Vi kan ta en först, får vi säga. Okej, för då tänkte jag... Jag bor ju på landet. Jag måste med en färja. De går ju inte hur sent som helst. Men du, Magnus Bergman. Alla vi i Sverige bor på landet. Ja. Jämförtvis med där ute. Så är det. När jag var liten, hör du. Så de polare jag kände. Och så såg man några på vägen också. Eller när man gick in i Vällingby eller någonstans. Såg man lite folk. Det var alla människor som fanns i min värld. Mm. Det fanns inga andra värld. Eller människor. Sen kom nätet nu. Helt plötsligt ser man kan se bild på alla miljarder människor. De finns ju på bilder på nätet allihopa nästan. Och då, wow, vad stor världen blev då. Men ändå blev världen mycket mindre. För helt plötsligt kan man åka i realtid ner till Nya Zeeland och kolla hur det är. Där är en hydda liksom. Mm, så är det. Så det är en schizofren grej att världen blir så stor men ändå så liten. Nu försvinner du bakom texten här. Jag kom där lite om angående gycklarna där. Eva skriver. Mm. Vagnar med gycklar var medeltidens berättare. Absolut. Som for från torg till torg. Ja. Narren var en av de viktigaste. Commedia dell'arte, precis. Ja. Vad står det sen? Det står det sen. Jag kan faktiskt... Det var lite färgerna pajat. Ja, vi får se. Ja. Apropå det där med narren. Jag hade en dröm en gång som jag kommer ihåg. Jag skrev ner den där. Det var faktiskt så att jag befann mig i någon sån där medeltida slott, fast inte där uppe där det var fint, utan jag var ju nere i någon källarhåla. Mm. Och så skulle jag gå upp för någon stentrappa och så komma in i en stor sal där det satt någon kunglighet på en tron. Och jag hade någon form av, alltså jag hade suttit där nere, och så var det någon som gav mig en luta eller någon sån där stränginstrument. Och jag kommer ihåg det här, för jag vaknade med den här tanken att den här kungligheten vill att jag ska spela någonting för honom och underhålla. Och då var tanken så här i mig. Ska jag göra det? Eller ska jag sjunga och spela om hur det verkligen är? Ja, vad valde du då? Med vetskapen om att jag kanske då inte bara blir föst i den där källarhålan, utan kanske hamnar i galgen på torget. Mm, mm. Och där vaknar jag. Ah, det var en dröm. Det missade jag. Så att det har jag. Den har jag byggt vidare på. Jag håller på att skriva en bok faktiskt. Så att den gav mig ett frö till en roman. Mm. Som jag håller på med. Du ska bli det också. Det är inte bara att du ska vara musikant. Du ska bli... Får vi se. Romanförfattare också. Men du, en låt där. Okej. Okay. Mm. Ska vi göra en liten kupp här? Jag skrev ju en text. Nästan på vägen hit. Men jag hade...
på mitt, idag när jag jobbade så hade jag en liten paus. Och då skrev jag ihop en text. Ska vi testa? Ja, det tycker jag. Mitt förslag sen, om det så att du fixade det, var att du skulle spela först den mest sorgsna låten du har. Och sen den gladaste låten efter det och sen är det slut. Vad tror du om det efter det här? Ja, men det kan vi göra. Ska vi hitta på det då? Ska vi bestämma det då? Då kör vi det istället. Ja, nej men du kan köra den här låten om du vill. Först kör den här låten om du känner för det. Eller så kör du slutkonceptet. Vad säger du om det? Kör du den du tänkte först nu? Tycker jag. Det blir säkert skit. Den här är ju... Det här känns ju som att kastas upp på hal is, va? För att... det här handlar om... Det här heter Bara en till. Och det handlar om de här senaste åren av stickerier. Av saker och ting som folk har fått sina kroppar av ett gift. Som har visat sig... Ett så kallat vaccin som har visat sig vara helt värdelöst. Lika värdelöst som det också har varit skadligt för många människor. Mm, så är det. Har du sladdat med bussen? Det vet man inte. Jag vet inte, det är lite hemligt skrivet där. Har du sladdat med bussen? Kanske ja. En låt. Ja. Ja, bra låt. Och då tänkte jag, jag måste skriva en låt om det här. För jag har inte riktigt gjort det, så jag har ju vävt in det andra. Men... Då tänkte jag bara en till. För det är ju uppe i ganska många doser av det här. Har man ju märkt vissa håller på med. Många. Och jag jobbar ju med. Jag är ju zoomterapeut. Och jobbar ju med hälsa. Med vissa zoomer. Och jag har ju stött på människor som har fått fruktansvärda biverkningar av det här. Så jag tänkte jag måste skriva en låt. Och det här är ju då. Jag har försökt hitta lite humor i det här. Det är så svart humor i det här. Mm. Jag tycker det är ändå, man måste ha humor ibland i saker och ting. Även om det är tunga grejer. Eller hur, Uffe? Du pratar med helt rätt gubbe för det, skulle jag säga. Nu improviserar jag bara. Okej, okay, då sätter jag på lite reverb här så det låter lite grann så här skivutspelning. I några år nu har det proklamerats som vikten att fylla på. Det kallas att boosta kroppen med ett gift som inte förmår. Att hjälpa kroppen att hjälpa sig själv så som det från början är tänkt. Se vilken flopp det blev och hur man mänskligheten nu har sänkt. Bara en till nu, sen ska du väl ändå bli rätt. Bara en till nu, benen stelnar, facet hänger snett. Bara en till nu, annars skakar jag i abstinens. För hur många man kan ta verkar inte finnas någon gräns. Och patriarkerna högst upp i pyramidens upplysta sken, de lär väl knappast lidit några större men. Ty här vet man att det är lukrativt, jag rent av säljer som smör. Doserna prånglas ut oavsett hur många som än dör. Bara en till nu, sen ska det väl ändå bli rätt. Bara en till nu, benen stelnar, facet hänger snett. Bara en till nu, annars skakar jag i abstinens. För hur många man kan ta verkar inte finnas någon gräns. Vad ska då hända nu när lögnens skynke faller ner? Och teatern blir synlig för allt fler och fler. Den som hittills har jagat blir nu den jagade. Och vedergällningen hård från alla de som blivit skadade. Bara en till nu, så ska det väl ändå bli rätt. Bara en till nu, benen stelnar, facet hänger snett. Bara en till nu, annars skakar jag i abstinens. För hur många man kan ta verkar inte finnas någon gräns. Bara en till nu, så ska det väl ändå bli rätt. En till nu, fan hela skiten hänger ju snett. Bara en till nu, annars skakar jag i abstinens. För hur många man kan ta verkar inte finnas någon gräns. Ja, det var ju, det där var ju bra det. Har du det? Ja, det var det. Är det en ny låt eller? Mm. Sen idag? Sen idag. Ska vi spela, jag spelar in den då.
Tycker du det? Jag får godkänt på det. Den är skitbra. Det där var ju en av de bättre tycker jag faktiskt. Den där, det där, jag gillar ju låtar som är sarkastiska. Mm. Och även romantiska och sorgsna. Jag gillar alla sådana låtar egentligen. Men sarkastiska låtar som är lite sådär. Så man får lite en käftsmäll lite grann. Ja. Ja, men det är kul. Ja, det är kul. Jag gillar den här texten stenhårt. Ja, men då ska jag spela in den i natt då. Tycker jag. Så bra med applåd här liksom. Ja, vad kul. Tack. Mm. Det är skönt att höra. Det här var ju kul. Det är kul. Ja, men faktiskt, jag ska säga en sak nu. Jag har ju tänkt att jag ska utveckla veckans låt till dagens låt. Nej, skojar. Men jag tänkte att jag ska göra en live nästa år kanske. Börja med att... Så du får visa mig upp hur man gör när man ska sända live. Ja. Eller så kommer jag hit varje vecka och kan så gör vi en grej. Kan du göra? För då tänkte jag att jag skulle spela in den alltså, live. Det ska man snacka lite om. Inte det kul? Ja. Kolla nu, kolla här. Jag håller inte liksom så här fingrarna i kors någonstans. Det är liksom verkligen så. Mm. Vi kör så. Ja, verkligen. Nej, men det skulle vara kanonbra. Jag gillar ju verkligen dina grejer. Den här låten, om jag fick bli filmregissör någon gång. Det kanske jag får bli någon gång. Kanske blir. Då skulle jag, när du sjunger här en till nu, då ser jag en kille som knappt orkar hålla i mixtativet, som liksom glider ner då och då och slutar att sjunga till det. Man ser att det är playback, va? Ja, ja, men han ger sig inte. Han ger sig inte. Fan, sjunga klart låten. Det är som sången i Sweet, vet du. När han var här senaste gången. En till! Ja. Det är lite den här, står vi bara. En till! Ja. Sången i Sweet var det väl så här då, han hette för någonting. Och sista gången han var här då fick de tejpa micken alltså i handen på han. De fick knyta handen runt micken och så satte de gaffatejp runt alltihop. För han skulle verkligen, så det var verkligen en till låt. Eller man spelar in, du vet, man har en fläkt så är det ett jävla vinddrag. Så man kan stå upp och så ska man stå och sjunga. Ja, kanske. Fast det är nog mer du då. Alltså som person som står emot vinden. Ja, du simmar mot strömmen, va? Men just det här att du inte orkar nå upp till micken. Man ska helst vara stående. Och man sjunker ner som människa. Bara sakta, men, och så kravlar man upp på mixtativet. Får tag på micken och häver sig upp och sjunger en till. Ja, det är jävligt bra. Så skulle jag göra. Ja, men vi gör en video helt enkelt. Är du med på det? Eva Andersson säger, jag skrattar ihjäl mig. Det här är ju lite taskigt. För nu, om hon dör så är det vårt fel. Det är inte bra att skratta ihjäl sig. Fast på andra sidan, finns det bättre? Ska vi ta en till då? Ja, tar vi. Men ja, den har du spelat redan. Vad sa du nu? Den sorgsnaste låten du har och sen den gladaste som avslutning. Men det här var ju glad när jag körde nu. Nej, det här var sarkastisk. Ja, okej. Okay. Ja. Den sorgsnaste. Men det, alltså, hymn är ju sorglig på det. Så den har jag redan kört. Den är jättesorglig faktiskt. Så sorgliga låt. Jag har ju faktiskt inte på det sättet. De är... Har du inte det? Jo, det har jag ju såklart, men... Brian Connolly heter han som fick tejpa micken. Ja, men den här då? Den här är ju tung. Ska vi ta en tung då? Den här har du varit med och spelat en gång. Den här är ju riktigt tung. Skärseld heter den. Ja, just det. Den har jag aldrig spelat på akustisk gitarr, men vi testar den. Eller, har jag gjort, men då var vi ett helt band. Det är lite grann som att säga, jag har ingen flygcert, men jag testar att köra den här Boeing till Mallorca. Ja. Vi testar den. Lite så. Eller till exempel man säger så här, hörru, jag blir statsminister nu, jag heter Uffe. Jag kan ju inte det här jobbet. Men vi testar och kollar. Ja, just det, vi har sanning. Sorry, förlåt, var inte meningen. Ja, men vad sjutton, jag hade ju den här. Den här är ju lite pinsam faktiskt. Hej, vad det kommer många hjärtan här. Så att vi... Ska jag göra det? Ja, medan jag gör det. Men det här är inte så rolig bild. Det är bara jag. Ja. Du ser många hjärtan som kom fram här. Sanna Eriksson. Det var lite spännande där. Först skickade hon på ett hjärta här, va? Så. Sen skickade hon på en hel hög med hjärtan efteråt där. Oj. Ja. Sen kom Annette Ulfsson in med tre färgade hjärtan. Det är rosa hjärtan med gula stjärnor. Det är värt mycket. Det är extra poäng, tror jag. Eva Andersson skriver så här. Ja, då dör jag lycklig. Tack för ikväll. Härligt, va? Ja. Ja, nu kommer alltså de sista två låtarna. En som är super sorgsen och en som är bara superrolig. Ja, sorgsen vet jag inte om man skulle säga. Den är gråta. Tung liksom. Ja. Jag känner på mig att jag kommer gråta. Jag måste ju bara hitta den då. Jag har den annars i min dator. Du har en liten huvud med ett annat, va? Ja, sådär. Det är ju det med de här texterna. Att det, jag har inte riktigt lärt mig dem. Oj, så. Så.
Där kom du bild igen också. Ja. Ska vi köra? Är du med? Yes. Den säger det ena, en annan det andra. Så vem ska du följa? Vilken väg ska du vandra? En tredje vägrar att se sin del. Han säger att sko sig på andra, det är väl inget fel. Jag såg en man försöka springa från sitt eget självförakt. Det går inte längre att slingra säg från vad som är gjort eller sagt. Jag vet du tänker tanken, tänk om du lever i en lögn. Och när liken du vrider dig av stanken, när liken flyter upp ur sjön. Ja, du vill kunna köpa allt det där du vill ha. Då gäller det att skulden täcker så att krediten kan ta. Igen ska vi leva från kraften i vår jord. En dag ska vi plantera så vi får näring och inte bara tomma ord. Jag vet att du har sett dem. Jag vet att du vet. Men aldrig att du ber om ursäkt för att du haft fel. De säljer drömmar om frihet, en välpaketerad bomb. Deras eget välstånd blir en annan sorg. Det finns en man som går över gränsen för vad folk tål. Han är svår att riktigt greppa. Han är som en slipprig halål. Kan det bero på ditt eget inre mörker du bär? Att inte riktigt våga möta det som synligt nu är. Du kanske säger president Kennedy eller Amerikas konstitution. Men kampen går tillbaka till då de skapade vår första kungatron. Så vill du verkligen veta, det ligger i vårt DNA. Vår framtid bygger på förståelsen av vad som var. En dag ska vi leva från kraften i vår jord. En dag ska vi plantera så vi får näring på våra bord. Ja, en dag ska du åter kunna möta ditt barns blick. Kanske kommer den dagen då du din stolthet återfick. Ja, som vanligt alltså, bara så jäkla bra kan man ju säga. Det har varit en ny version på den där, upptäckte jag halvvägs in. Jag var inte i samma ackord, men det blev en specialversion. Så jäkla bra. Jag skulle säga så här att jag tycker nästan att vi tar den låten som du gjorde nu, för den är bra text på, tycker jag. Och sen borde vi nästan avsluta med en av dina mest kraftfulla låtar, och den kanske vi skulle köra från en av dina filmer faktiskt. Det kan man göra. Och jag vet inte vad du tycker själv, men jag gillar den här lurendrejare. För den kan vi köra. Jag hade annars tänkt att köra den, men vi kan ta den. Ja, vill du köra den live eller vill du köra på filmen? För jag tycker det är så kul att visa en film med hur bra det är för de som har sett den. Ja, men kör den från filmen då. Ska vi göra det?
Ska du avsluta här då, eller vad säger du? Ni har hållit på exakt i, ska vi säga, exakt 3 timmar på minuten. Oj, oj, oj. Vad säger du? Ska vi köra den då? Då kör vi den därifrån och så säger vi hej då med det då. Mm. Här har vi då natti natti alla fina sussigottar. Ska vi se här. Tony Karlsson säger, vad säger han då? Eva Karlsson säger ingenting. Hon bara en glad gubbe. Det är bra nog ibland. Det är bra också. Ibland säger en glad gubbe mer än 1000 ord. Tony säger i alla fall så här. Det bästa Magnus som var med. Tack som fan. Kan lyssna imorgon igen. Bara det. Så ja, det är litet hjärta där. Tack snälla hörni. Mm. Underbart. Tack för att ni har lyssnat. Mm. Vill man höra mer så har jag min YouTube-kanal. Mm. Det är bara söka på Magnus Bergman Official. Just finns det massor med videos. Du heter det alltså, Official? Ja, jag tyckte det skulle vara lite internationellt. Och här fick du också lite cred från de som har makten, vet du. Janne, fantastisk. Ja. Vad fint. Då kommer alltså då den finaste låten, eller finaste låten. Varför säger man så för hela tiden? Man ska bara adda hela tiden. Här kommer den och här kommer den. Men jag menar verkligen det här. Här är en av de braiga låtarna. Och jag vet inte, hur många har du gjort? Så har du 30 någonting, va? 37. Med den här nya. Bara en till då. Ja, den kommer bli i klass med Lurendrejare om inte ännu bättre. Vem vet alltså. Men den ska jag försöka spela in den här veckan. Kanske redan imorgon, tänker jag. Så skickar jag den till dig då. Gör det. Nu kommer i alla fall Magnus Bergman med Lurendrejare och säger vi godnatt, och det har gått 3 timmar. Och det är inte, tycker jag, några dåliga timmar. Jag ångrar mig inte alls. Jag tycker det bara var så jäkla... Det var jättehärligt att vara här. Trevligt. Tack snälla Uffe. Ja, tack snälla Magnus. Och tack alla ni. Och tack Anneli som kom in med kaffe. Ja. Ja, tack Anneli. Ja. Ska vi se, nu kommer låten. Tjosan hälsan. Vi ser. Upps, ska vi se sådär. Det är bara massa lurendreja grejer. Hur jag än väger och väger. Bara massa luriga grejer. Så många lurendreja grejer. Vad fan är det du säger? Så många luriga grejer. Det verkar ju nästan som man lejer. En skock av luriga lakejer. Fullt med märkliga ovända grejer. Det ordnas galejer. Buketter med forget me grejer. Fullt med displayer. Bara för att kunna lura i oss ännu fler grejer. Och gott om onyttiga pastejer. Kom igen nu killar och tjejer. Är det sant det de säger? Det är ju helt vansinniga grejer. Hur jag väger och väger. Det tar aldrig slut med lurendreja grejer. Jag säger bara nej, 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 nej. Jag orkar inte med en endaste till vansinnig grej. Hör ni vad jag säger? Nu får det vara slut med luriga grejer. Och när man har gått varvet runt i alla historiska nej och läst om alla vansinniga fejder. Vet vi att det stämmer det de säger? Nej, vet ni vad? Jag är trött på lurendreja grejer. Sen går man och röstar och tror på det de säger. Som om det skulle påverka alla dåliga grejer. Fan, man känner sig som en överkörd hejder. Det stinker av alla vidriga sprayer. Det är bara för mycket med alla dessa ståhejer. Vi vill ha sanning och inga falska grejer. Nu får det vara slut på alla dessa lurendrejar-grejer. Dessa lurendreja grejer.
ska leva. Klättrar upp, högt upp på taken. Nu när solen går ner vill jag vara i fred. Jag sitter och blickar ut över staden. Det är Stockholm jag växt upp i, men det är en annan stad jag nu ser. Allt ekar så tomt, jag känner ingen värme här. Men det som gör mest ont är att ingen säger som det är. Jag ristar in en fråga i molnen. De märkliga molnen som inte ser ut som förr. Varför vågar ingen se? Vågar ingen tala med varandra mer? Här är som en krigszon, och visst pågår ett krig. Men inte det du tänker på, det här är ett annat krig. Det har pågått så länge nu, så länge att vi slutat förstå. Våra förfäders förfäder, det var väl samma sak då. Här uppe från taken ser jag ett skepp. Inkommer lasten, det är den märkligaste last jag någonsin sett. Alla tunnlar under jorden, man bygger och gräver. Vad letar man efter? Vad är det för nät man väver?
Jag är 9 år. Det är skoldag igen. Jag håller hårt i min bästa vän. Det är någonting som skaver. Kanske något som sas. Alla barn som Gud haver, vem tar hand om dem? Jag är 18 år. Nu börjar det stora livet på oceanen, den vidsträckta planen. Jag är 30 år. Mitt liv har just kraschat. Skeppet har strandat. Det måste ha varit fellastat. Det är någonting som skaver. Något som aldrig sades. Alla lögner som skapats. Det som doldes så bra. Jag är snart 50 år. Jag har nyss lärt mig att leva som jag alltid velat leva, som det är menat att leva. Somliga glömmer, andra faller hårt. På några blir huden allt hårdare ju längre tiden går. Nu när solen går ner vill jag vara i fred. Tänk om det är en större plan, större än vad du är van vid. Ett universum i krig. Så som ovan så och nedan. Det är ormen mot Adam och Eva i smått och stort. Vi lägger våra kort. Signaler och frekvenser, kodade sekvenser. Hans Solo kanske är din granne. Darth Vader, han som kör där framme. Ingen vet riktigt vad som är vad, men din känsla säger allt att det är precis som det ska vara. Thank you.
Kanske är vi bara en liten del, ett spel inuti ett större spel. Vem är du? Och vem är jag? Vad vet vi ens om det vi tror att vi vet? Kan någon säga vem som är en sann profet? Det ekar så tomt nu när kulisserna faller. Signaler och frekvenser, visst är det något där som glänser. Hans Solo kanske är din granne, Darth Vader han som kör där framme. Ingen vet riktigt vad som är vad, men din känsla säger att allt är precis som det ska vara. En bråkdel av en sekund, någonstans i en bortglömd stund, blev allt så där tydligt och klart, alldeles skenbart uppenbart. Han Solo kanske är din granne, Darth Vader han som kör där framme. Ingen vet riktigt vad som är vad, men din känsla säger att allt är precis som att. Han Solo kanske är din granne, Darth Vader han som kör där framme. Ingen vet riktigt vad som är vad, men din känsla säger att allt är precis som det ska vara. Där över
Vi går in för vår egen sak, håller hårt i den verklighet vi ser. Men märker du hur vägen inte längre ligger rak, är det dags att ändra kurs och tänka om. Vi har gått en trampad stig där träden skymmer skogen, men i tystnaden ekar ett helt nytt liv som jag tror att du är mogen för. Är det tid att putsa fönstren nu? Är det tid att tänka fritt? Är det tid att lossa greppet nu? Ur bojorna som alltid funnits där. Verkligen så mörkt som vi blir visade att tro? Är det svårt att skilja verklighet från spel? Vem är ljus och i vem är det ondskan bor? Vem har rätt och vem har fel? Så är det tid att putsa fönstren nu? Är det tid att leva fritt? Är det tid att lossa greppet nu? Från tankar som förminskat allt vi är. Är det tid att se vad som är vad nu? Är det tid att se din del? Är det tid att öppna upp nu? Och leva dagen som du lär? Putsa spegeln nu? Är det tid att ge dig hän? Är det tid att lossa greppet nu? Ur bojorna som alltid funnits där. En säger det ena, en annan det andra. Så vem ska du följa? Vilken väg ska du vandra? En tredje vägrar att se sin del. Han säger att sko sig på andra.
det är väl inget fel. Jag såg en man försöka springa från sitt eget självförakt. Det går inte längre att slingra säg från vad som är gjort eller sagt. Jag vet du tänker tanken, tänk om du lever i en lögn. Du vrider dig av stanken när liken flyter upp ur sjön. Du vill kunna köpa allt det där man ska ha. Då gäller det att skulden täcker så att krediten kan ta. En ska vi leva från kraften i vår jord. En dag ska vi plantera liv och inte bara tomma ord. Jag vet att du har sett dem. Jag vet att du vet. Men aldrig att du ber om ursäkt för att du haft fel. De säljer drömmar om frihet, en väl paketerad bomb, deras eget välstånd blir en annan sorg. Det finns en man som går över gränsen för vad folk tål. Han är svår att riktigt greppa. Han är som en slipprig halål. Kan det bero på ditt eget inre mörker du bär att inte riktigt våga möta det som synligt nu är? Du kanske säger president Kennedy eller Amerikas konstitution. Men när kampen går tillbaka till då de skapade vår första kungatron, så vill du verkligen veta, det ligger i vårt DNA. Vår framtid bygger på förståelsen av vad som var. En dag ska vi leva från kraften i vår jord. En dag ska vi plantera så vi får näring på våra bord. En dag ska du åter kunna möta ditt barns blick. Kanske kommer den dagen då du din stolthet återfick.